Jag ville ju liksom sälja alla mina gitarrer och aldrig mer spela igen. Jag är fan full! Sabaton är rasister, punkt igen. Det är liksom, det finns inget annat. Vad baserar du det på? De sjunger om svensk, Sveriges stormaktstid. Är man rasist då? Hjärtligt välkomna till ett nytt avsnitt av Oskyddat samtal. Med mig Gustav Werner, Viktor Klänning, Filip Hedas och vår gäst idag, Tommy Johansson. Hallå, från fucking Sabaton. Ja, från Majestica framförallt. Det är mitt favoritband. Ja, det är så. Ja, men fan vad kul. Men man kan väl egentligen säga att du vill före detta med dem nu också. Det är väl en månad sedan du slutade med Sabaton? Ja, tekniskt sett har jag inte slutat än. Jag har ju liksom gått ut med att jag kommer sluta. Okej, så du är fortfarande aktiv? Ja, absolut. Alltså det, vi har ju en USA-turné som vi ska göra tillsammans fortfarande och lite andra grejer som vi ska göra. Så att jag är inte ute ur bandet så. De har ju annonserat att Tobbe Englund är ny gitarrist, att han kommer tillbaka. Ja. Men så att det är lite kvar jag ska göra innan jag är ute ur bandet så att säga. Hur annonsar du det här för gänget liksom, för bandmedlemmarna? Var det sen ni satt och käka eller även berätta hur gick det? Nej, men vi satt och käka och det var så. Nej. Stor knabbtallrik han till magen. Han låg och käka Jockes fru och sen så efter det så var det stelt. Vi satt och käka och så sen så bara det var någonstans mellan Cola Zero och Rapen som är liksom fan jag hoppar av förresten. Och, nej, jag skojar. Nej, men jag kan säga att det var faktiskt väldigt, väldigt tungt. Alltså det var riktigt jobbigt för mig att berätta det. För att jag har känt att det här har jag behövt göra ett tag. Och så grejen här att i Sabaton så här, vi är ju liksom en familj. Alltså det är så bra människor, de är snälla och vi har skitkul tillsammans. Så att det här har ju ingenting med dem att göra. Det är inget personligt och det är ju ingenting att jag inte tycker om att göra det. Utan det är bara liksom för att jag känner att det är dags för mig att gå en annan väg. Och då tar det med dem. Det började med att jag hade tänkt ta det allihop, med dem allihopa. Men jag kände att jag fick som ingen riktigt tillfälle att göra det. Vi höll på att filma lite grejer och repa. Och så sen så satt jag och snackade med trummisen och med Hannes då. Och så sa han liksom att jag ser att det är någonting Tommy, berätta. Ja, och då kände jag att ja, men då tog jag med han och sen tog jag med dem en och en då. Och det kändes bra för att fick jag prata med allihopa i lugn och ro. Och det var liksom inga hard feelings. De fattade läget och de tyckte det var tråkigt såklart. Men jag sa ju det liksom att jag tycker det är så himla kul. Och jag har verkligen älskat varenda sekund i det här bandet. Men tyvärr så har jag ju fått sätta annat på paus för att prioritera Sabaton. Och nu känner jag att det är dags för mig att prioritera de grejerna. Alltså, det är ju sånt jag verkligen brinner för. Och då snackar vi inte bara om att göra YouTube-covers. Det tycker jag är kul och det kan jag göra samtidigt. Men till exempel Majestica har jag ju, det startade jag ju tillsammans med två killar när jag var 14 år. Så det ligger ju mig närmast hjärtat. Vi har väl kanske inget, vårt mål är ju inte att headlina två scener på Wacken och Open Air samtidigt som Sabaton lyckades göra. Det var för övrigt skitcoolt. Snyggt du fick in det. Ja, det var häftigt faktiskt. 80 000 pers i publiken. Vårt mål är liksom inte det. Vårt mål är att vi ska kunna leva på musiken, göra den musik vi tycker är kul och kunna leva på det. Och nu har vi en möjlighet att göra det. Vi har haft det rätt länge, men i och med att det har tagit så mycket tid från det på grund av Sabaton så har jag inte haft möjlighet att kunna satsa på det. Är det det som har dragit eller att du har haft lite mer frihet att skapa det du vill göra liksom inom Majestica? Eller? Ja, precis. Det är ju liksom alltså den musik jag brinner ju för att göra lite så här power metal och filmmusik och sånt där. Och det kan jag ju göra i Majestica och det är liksom mitt. Det är där jag kan vara som mest kreativ. Det är lite grann som när Ronaldo lämnar Sabaton, när jag får säga Real Madrid för mig. Det är som ett trauma återigen liksom. Och vi såg det här komma liksom. Min farsa direkt när vi hittade dina covers så sa han att han kommer ju sluta i Sabaton och bli störst i världen. Är det så? Ja. Så den ska man, men alltså, det är väl det handlar om lite, va, att du vill sjunga, va?
Ja, precis. Och lite det där, du som är sångfågel som stängts in i en bur på ett sätt att du måste ju få sjunga. Det var det flummigaste någonsin sagt. Men alltså, du har ju en helt sjuk röst. Den bögaste. Ja, exakt. Det är ditt försök till en komplimang här. Alltså, framförallt jag och Filip är ju såna enorma Sabaton-fans, men vi har ju accepterat att din röst är för sjuk för att bara spela här, kanske. Tack, det är kul att höra. Ja, jag är helt sjuka covers in på hans YouTube-kanal, Tom Johansson, alltså, wow. Och, om ni har tid över så finns det något för alla där? Så finns det något för alla. Men är det liksom så, jag antar att det var inte spontant beslut där, utan det har växt fram under tid liksom. Ja, absolut, det har växt fram och jag har grunnat på det länge. Mm. Och jag inte liksom diskuterat det här med någon, utan det, eller alltså, man har väl nämnt det till de närmsta liksom. Jag funderar på, kanske man ska göra det här. Men jag har tänkt på det helt själv, just för att jag vill inte att någon ska påverka mig, någon ska ta liksom beslut åt mig eller så. Men om Jocke och grabbarna och Hannes kommer och sa att du får sjunga nästa låt. Ja, ja, men det har jag ju fått göra. Alltså, jag har ju fått sjunga lite live på när vi gjorde Sverige-turnén, och jag tror det var USA-turnén. Då hade vi så här, varje gig så gjorde vi en så här Tommy grej att jag valde Swedish Pagans. Just det. Och så tyckte Jocke att det här var liksom, det här var inget kul. Så att nu får du köra nästa låt. Och så säger han till Chris och Jocke, ja, men nu välj en låt som han ska sjunga. Och så tar de då Thunderstruck eller Painkiller, Detroit Rock City. Mm. Någon sån här låt som är där jag liksom får skryta lite, visa hur högt jag kan sjunga. För det är det folk gillar. Alltså, om jag skulle gå och ställa mig och sjunga en Disney-låt, så kanske folk skulle tycka att han sjunger fint. Mm. Men fint vill vi inte ha. Vi vill ha brutalt, vi vill ha metal, vi vill ha no balls, high pitch voice screams liksom. Så då fick vi ta sådana låtar när man stod och gjorde det. Så att det handlar inte om att jag känner att jag måste få synas som sångare. Det är inte det handlar om, absolut inte. Det, folk vet ju att jag kan sjunga liksom i för Majestica och YouTube och sånt jag gjort innan jag gick med i Sabaton, alltså 10 år bak. Så att det är inte att jag är ute efter något, att jag har något behov av att visa att jag måste sjunga eller att jag kan sjunga, utan det är bara att jag vill kunna lägga tid på att göra det jag verkligen vill, och det är ju liksom, ja, men framförallt sjunga, vara sångare, men också satsa på mitt eget band och försöka ro det i hamn någon gång liksom. Man vill ju inte vakna upp en dag och vara 55 år och inse att jag hade chansen, men jag tog den inte. För att jag tyckte jag hade en trygghet, och det var viktigare än att göra ett försök med det man brinner för och följa sitt hjärta. Mm. Och så vill jag inte att det ska vara. Vi ska bara passa på att berätta lite snabbt för om veckans sponsor, nämligen Frilansfinans. Frilansfinans är ju svinbra om du har funderat på att testa på någonting nytt och kanske inte älskar byråkrati, tråkiga papper och sådär, utan bara så här vill få det gjort och få betalt för det som du älskar. Filip, visst har du lite erfarenhet av att använda Frilansfinans? Jag har faktiskt använt Frilansfinans i nästan 10 år nu. Alltså, och jag har ju inget eget företag, utan jag använder ju, det är så jäkla enkelt, utan jag bara skriver in på deras hemsida, säger att jag fakturerar 10 000 kronor, då bara skriver jag in siffrorna och sen löser ju Frilansfinans i mer eller mindre allt byråkratiska, det jobbiga, det tråkiga. Så det var inte därför jag ville hålla på med att vara frilansare, för att hålla på med massa pappersarbete. Så att de löser tommen fasen allt mer eller mindre. Och dessutom är fördelen med Frilansfinans att om du skickar liksom en faktura med ett eget företag, då måste du vänta 30 dagar. Via Frilansfinans kan man ändra expressfunktion, som är att du får pengar mer eller mindre samma dag eller dagen efter. De har ju löst allt det där med skatt och moms, och så får du bara lönen direkt. Ja, alltså jag har ju fakturerat Viktor till exempel när jag har gjort något jobb för honom. Och så får ju jag, alltså jag fakturerar på onsdag. Ibland har jag haft pengar på mitt konto. Sen kan torsdag. Det inte ta flera månader innan jag har betalt en jävla faktura från Frilansfinans liksom. Men du har fått pengarna direkt liksom. Ja, alltså jag får ju idag. Så jag har hans kronofogden, du är rik. Tack för att det är perfekt. Och så ordnar det sig liksom. Nej, men för det är just det, för att de sköter allt det där struliga och tråkiga, så att du bara kan fokusera på att göra det som är kul liksom. Och som sagt, vi som är, vi är ju komiker och sådär, och vi förstår ju inte vad momssatser och sånt är, men det kan de, det är deras expertis. Så de löser de grejerna. Och för att förtydliga, att du blir alltså egen anställd när du går via Frilansfinans. Så att du jobbar liksom för Frilansfinans då, när du har gjort ett uppdrag för något annat. Så de ger dig lön och sen så sköter de all betalning från kunden som du som faktureras. Jag kan liksom verkligen ändå genuint, eftersom att jag har använt Frilansfinans i typ 10 år nu, kan jag genuint rekommendera den tjänsten, verkligen.
Antingen om man använder deras app eller om man är inne på deras hemsida och skickar fakturan där då. Det är samma för min del. Jag har ju också använt Freelance Finans i över 10 år. Har varit superbra. Jag har tagit mig igenom många tuffa tider att man har skickat lite goda fakturor med Freelance Finans. Och Victor, jag vet, du har ju då har AB liksom. Vad tycker du om du jämför det med Freelance Finans? Hur är dina upplevelser där? Nej, det är ju mycket mer jobb nu. Det var ju så gott att bara få. Har du också använt Freelance Finans eller? Jajamän. Ja, det är skitbra, det är smidigt och får dem direkt och du slipper ju allt. Nu är det ju revisorer och fanskap liksom. Så det är till och med så, även om du har... Jag åker ju in när som helst egentligen. Det är bara en tidsfråga, det är inte om det är när liksom. För även om man har eget företag redan så kan man ju känna att jag är rätt trött på att göra allt administrativt arbete. Så frilansfinans, testa. Du kommer inte att vilja återvända. Men jag tror att många är kanske lite... Det är säkert billigare än min revisor. Ja, exakt. Nej, men jag tror att många är rädda för att liksom det här med att starta eget eller liksom. Jag tror att det är trösklar liksom. Ja, men det är för mycket. Man är rädd för allt det här med byråkratiträsket. Det tror jag att jag har varit en del själv också. Men att kunna liksom bara gå in på en hemsida och trycka in lite siffror och få pengarna dagen efter. Ja, man får lön. Mm. Alltså det jag kan verkligen rekommendera att testa om man är liksom nyfiken på om man vill göra någonting annat. Så vi vill återigen tacka Freelance Finans jättemycket för att ni sponsrar det här avsnittet. Nu tillbaka till podden. Hur länge har du varit i Sabaton nu? Hur länge har du varit bandmedlem där? Jag gick med i bandet 2016. Och hur funkar det när man liksom, är det ansökningar för att liksom, ja men nu ansöker Sabaton om en ny gitarrist liksom, och så kommer man där, eller hur funkar det liksom? Nej, men det, man går ju, jag gjorde liksom, ja. Jag gick ju till Arbetsförmedlingen. Ja, det var så. Och då sa de Platsbanken, Platsbanken, och så fick jag ett mail här har jag ett jobb som kan passa dig. Eller är det de som headhuntar dig liksom, att det här... De hörde av sig till mig. Ja. Jag kände ju dem. Jag har ju känt dem ett par år sen innan och haft lite så här, ja, lite kontakt med dem och så. Sen hörde de av sig till mig 2012. Okay. Och frågade om jag ville gå med i bandet. Men då sa jag nej. För att då hade jag massa gigs och turné inbokade med mitt eget band. Mm. Jag kände att jag vill ge det en chans. Men så var det mycket annat som hände och... Det var en väldigt dålig tid i mitt liv, så jag har varit deprimerad, gick in i väggen. Jag ville ju liksom sälja alla mina gitarrer och aldrig mer spela igen. Så att jag sa upp mig från mitt jobb och jag bodde i Örebro då. Så sa jag upp mig. Det var nog fel för övrigt, det förklarar ju allt liksom. Ja, det. Ja. Att jag bodde i Örebro. Ja, exakt. I Örebro. Nej, nej, jag hade det jättebra i Örebro. Eller det, uppenbarligen inte. Men man har ju alla kreativa svackor liksom. Vad var det som gjorde att fan, det var ingen kul att skapa musik i den stunden liksom? Nej, men det var så mycket. Dels så jobbade jag på ett bokningsbolag och ett skivbolag. Det var liksom samma lokaler. Sen på helgerna så var det antingen rep eller gig med, dels hade jag ett band med han som jobbar på skivbolaget. Han och jag hade ett band tillsammans och jag tänkte det här blir en kul grej, men han gick ju all in så han bokade gig och allt möjligt. Och så hade vi då Rainseed, vi heter ju Rainseed innan vi bytte namn till Majestica. Vi hade jättemycket spelningar som vi fick då, så det var ju på helgerna ute och spela med det. Så att jag hade ju ingen möjlighet att gå och ta en paus liksom. Ja, du jobbar för hårt liksom. Ja, jag jobbar för hårt och det vart sena kvällar jämt. Och sen var jag ju lite så här, jag var ju lite naiv, lite blåögd också. Och tänkte så att ja, det är så här det funkar i branschen. Man får ta allt. Om någon kommer och säger vi har ett gig till dig, ja, det är bara ta det. Man kan inte säga liksom nej. Men sen var det lite också så, jag ska inte nämna några namn, men det var lite så här att ja, det här, vi har fått ett gig förfrågan det här datumet i november. Jaha, ja, men då fyller farsan då, vet du. Så då har jag tänkt åka upp och fira med han och, ja, okej, ja, och då vet jag. Sen kommer man tillbaka. Ja, du vet, vi har lagt ut väldigt mycket pengar på det alltså. Och vi måste ju få in de här pengarna. Jaha. Och det här är ett gig, alltså det är ett jätteviktigt gig det här liksom. Och knappt betalt här då också då. Ja, alltså, det, nej, men, är riktigt, ja, liksom, ja, men precis, men ett bra gig. Det var liksom, ja, det är, ni får 10 000 spänn. Perfekt, då tar vi det. Att dela på.
Alla kostnader själva. Efter att resan har blivit betald. Glöm inte skatten. Och boende. Och så ska vi ha 25% då. Ja, just det. Så, att, så det är minus 3000 varje gång liksom. Ja, men det var faktiskt ett gig som var sådär. Det var bara mindre och mindre gage hela tiden. Men vi hade tackat ja, kontrakten var skrivna. Så, att, så var vi ett annat band. Och vi räknade på det. Och vi skulle gå back liksom 21 000 spänn på att göra ett gig. Ja, så, att, så det var liksom. Jag ställde in det just på grund av att jag hade gått in i väggen och, men jag vet att det andra bandet gjorde det. Och det gick väl inte så bra sen när de skulle ta sig hem ekonomiskt och fick höra massa historier och sånt där. Nu ska jag inte snacka skit om någon här, men det hjälpte i alla fall inte att få den typen av behandling av sin chef. Klassiker. Då. Ja, men, det, ja. För det känns, det där, det påminner mig rätt mycket om den här utpressningsstrategin typ Avicii, när jag såg hans dokumentär. Det var ju lite grann så här, de bara nötte på honom tills han liksom inte han verkligen var så här, okej, jag vill verkligen dö och ta livet av mig. Men det är många slöner som är beroende av dig. Han är så här, verkligen, så jävla vidrigt liksom. Ja, men precis, det var lite så det var. Jag minns en gång, jag grät. Jag mådde så dåligt så jag grät, alltså. Det var liksom, tårarna rann jag liksom varje dag. För att jag mådde så dåligt. Jag gick och spydde flera gånger i veckan. Till slut så var det en gång de liksom skickade hem mig. Bara, gå hem nu liksom. Ja, jag går hem för att jag har ju spytt. Och sen efter ett tag så jag stänger av mobilen. Så bankar det på dörren. Och då står ju liksom en av cheferna där. Vad håller du på med? Jag har försökt ringa dig hela dagen. Ja, men ni skickar ju hem mig för att jag var sjuk. Jag måste ju vila. Jag är ju uppenbarligen mår jag ju inte bra, men jag spyr konstant. Och han bara var jätteupprörd och ja, vi måste diskutera den här grejen. Det är jätteviktigt. Ni har ett gig och ni har basisten kan inte, så vi måste hitta en ny basist och det är nu. Ja, men det är ett covergig på Pub Anchor. Ser du inte att du tar ditt jobb på lite för stort allvar? Ja, men då är det ju så liksom att om vi gör det gigget, då får vi ju gage och då får ju företaget in sin bokningsavgift och det är ju det de lever på. Alltså, så att man får ju fatta liksom ett gig oavsett om det är liksom turné i USA eller ett covergig på Anchor, men det är liksom, ja, hur mycket gage fick vi? 8000 och det skulle täcka resan. Och så sen så vår dåvarande trummis fick ju för sig att han skulle hyra en bil för allting istället för att vi skulle ta buss, så att han, hela gaget gick ju liksom till honom. Så det var ju inte så roligt. Men nej, så att lite så var det. Men utan att nämna namn då liksom, tror du att det här är ett undantag eller är liksom den svenska musikbusinessen, är det lite så här att det är liksom lite... Nej, det jag tror att det var undantag. Jag har inte märkt det här. Alltså så här är det ju verkligen inte i Sabaton. Här sköts allting så jäkla snyggt. Det är också därför det har varit, och en del av det som har gjort att det har varit så svårt att lämna det här, för allting sköts så jäkla snyggt. Ja, men kan, det känns bara liksom så här, det känns inte som att någon kan fucka med Sabaton också. Det känns som att ni bara... Det känns inte som att någon har möjlighet till det. Alltså det, när man är så stor så ja, men att man har nått en sån stor gräns att det är så här, ni säger bara nej om ni tycker att det är fel, men man kanske inte har den möjligheten att göra det när man är så här. Nej. Man är helt ny i branschen eller man säger så. Men precis, alltså när man är liksom på väg upp då, man vet inte hur det funkar. Nej. Då är det liksom, då tar man ju allt man kan och säger någon som har jobbat i branschen i 20 år att så här funkar det. Ja, vem är jag att kunna säga emot liksom? Man kan säga att jag håller inte med. Nej, men så är det. Så att, ja, alltså det var lite det som gjorde att jag gick in i väggen. Det var inte kul. Det var liksom, mamma jobbade för att andra skulle dra in pengar åt en, eller man jobbade för att man skulle dra in pengar åt andra och man fick inget själv, ja, förutom månadslön då såklart. När var liksom vändningspunkten så att det blev, när började det bli bättre sen? Det började med, det var ju en dag i juli tror jag, när jag bara vaknade upp en dag och kände att nej, det här går inte. Jag tar mig inte ens upp i sängen. Jag bara låg som en mumie liksom. Det här går inte. Nu kände jag bara att jag har ju googlat på det här och jag har ju läst allt, och det var liksom där som jag insåg att nu har jag gått in i väggen. Nu är det kört. Det här går inte. Så att jag packade väskan, åkte upp till Boden i 2 veckor, skrev ett mail på tåget.
Jag var ledig den dagen, vet jag. Så skrev jag ett mejl på tåget då, och bara hej, jag åker upp till Boden. Jag tar mina 2 veckors semester som jag inte har tagit. På de här 2 åren så har jag inte tagit någon semesterdag. Jag tar den nu, kommer hem om 2 veckor. Och då kommer jag hämta mina grejer från kontoret. Sen så jobbar inte jag något mer. Jag flyttar hem igen. Och jag minns jag även då, då så ringde ju den här personen mig på tåget och bara, vart är du nu någonstans? Ja, jag är i Stockholm. Ja, du är i Stockholm alltså, du har inte åkt från Stockholm än? Nej, och jag tänker inte hoppa av i Stockholm och åka tillbaka till Örebro, om det är det du menar. Så jävla psykopatbeteende verkligen, att de bara försöker boka det sista. Ja, det var jättetråkigt. Sen så ringde ju min stora syster, var lite upprörd, för då hade han ju ringt henne också. Mm. Och försökt få henne att övertala mig om att Tommy har det bra. Han är inte sjuk, han är inte utbränd. Och det tyckte jag var... Han menade säkert väl, men ringa till någons familj och säga sådär, det tyckte jag var så himla... Ja, det är lite underbältet ändå. Ja, jag tyckte det var väldigt underbältet faktiskt. Alltså man... Det här har ingenting med min familj att göra. Så att det var... Ja, det var väldigt märkligt faktiskt. I alla fall så åkte jag upp dit 2 veckor där uppe. Och sen kom jag ner och då liksom kände jag att ja, men det är det här jag ska göra. Det är bara redan nu liksom känns det börjar kännas bättre. Och så åkte jag ner till Örebro, packade ihop allt, tömde lägenheten. Bodde ju där i 2 månader till utan att jobba. Och hade ju sparat undan pengar då, så att jag klarade mig i 2 månader. Och bara umgicks med polare, festade och bara spelade dataspel, hade det hur nice som helst. Och sen flyttade jag hem, flyttade in till morsan, hyrde ett rum av henne bara för att kunna åka in på en gång, komma hem på en gång liksom. Och det var super nice, det var gött att vara nära familjen när man liksom mådde riktigt dåligt. Och så sen så fick jag jobb på ett kulturhus i Boden som heter Snabelhuset. Ja, och där fick jag då jobb dels på radio, lokalradion, och sen också så fick jag jobba i studion då som de hade där. Ja. När är tiden är vi nu? Nu är vi 2013. 2013, okej. Okay, ja, om 10 år sedan drygt. Ja, 10 år sedan. Ja, 10-11 år. Ja. Det var första gången som jag såg Sabaton, 2013. 3 år innan. Alltså. Sista metal-tannan tror jag det var. Som var i den vevan liksom. Ja, just det. Jag hade ju biljetter till det. Du hade det, men du åkte inte ner och kika liksom? Nej, för att jag åkte ju på att jobba. Du åkte på jobb där i sådär. Ja, du jobbade på det här kulturhuset. Nej. Nej, det var geek förstås. Nej, 2013 då jobbade jag kvar där på i Örebro. Ja. Och nej, vänta, Metal Town. Jag tänkte på den här Metal-svenskan tänkte jag på. Ja, nej, Metal Town var ju sista där på galoppbanan i Göteborg innan det försvann. Det var just sista det. Året 2013 eller 2014 tror jag. Just det. Nej, jag var bara jag som reagerade på att han sa så här, han var trött på rockstjärna och jobba i Helsingin och så åkte hem till Boden och festade istället. inte vila. Ja, nej, men inte satt jag liksom varje kväll var och satt där med en 7a. Det är kul. Alltså, men alltså, du jobbar på kulturhuset i Boden då? Ja, precis. Exakt. Och där hade jag mitt eget radioprogram som var Norrbottens näst mest lyssnade program. Det var reggae-timmen som hade flest lyssnare. Sen hade jag ju mitt program då som heter Hårdrock. Okej. Det var skitkul, så att jag där på måndagar klockan 8 eller om det var klockan 9, jag kommer inte ihåg, och så satt jag där och hej och välkomna till Hårdrock 98,2 Bodens närradio. Idag så har vi en gäst med oss, och så hade man då liksom någon lokal person, och ibland gjorde jag intervjuer via telefon med olika etablerade, mindre etablerade, så att det var ja, det var skitkul. Och där kände jag då att då, nu börjar jag få tillbaka glädjen, och då började jag skriva låtar till, alltså nya Ringsid-låtar. Och så var det en vän till mig, Ronny Miljanovic, ringde han mig. Han har en studio i Örebro, och så ringde han och sa att tja, om du har nya låtar och vill spela in en ny Ringsid-skiva, så har jag fått en meddelande från Ulli Kurs, för detta trummis från Halloween, Masterplan, Gamma Ray, alltså han är en legend. Han vill spela in en power metal-skiva och frågade mig om jag hade något band. Så att, och jag bara, fan, jag sitter på 10 nyskrivna låtar här. Vi tar det, vad ska han ha? Och så skulle han ju ha då en viss peng. Och det liksom, ja, men gick ju back igenom. Ja, men det gör absolut ingenting, herregud.
Så då gjorde vi det och då kände jag så här, nu ska vi spela in en skivan precis som vi vill ha, inget skivbolag som är bakom som ska bestämma hur det ska låta, hur det ska vara, hur låtarna ska vara eller någonting. Inte ens låtordningen fick man ju bestämma liksom. Det var jättekul när man hade en konceptskiva om Titanic och den börjar med att skeppet sjunker och sen mitt i skivan så liksom Welcome to the ship of eternity. Alltså, från havets botten drog de en liten glorisa liksom. Ja, precis. De första fyra låtarna, de första fem låtarna handlar om att skeppet sjunker och Water is closing in on left and right on every side, nowhere to run or to hide. Så alltså, folk dör och liksom fathers leave their children and the mother start to cry. Och så sen nästa då, on the ship of the glory we're sailing away to a new world. Ja, så att så vi fick inte ens bestämma låtordning i alla fall då. Så så här, det känns jättebra. Och då känner jag, nu är jag tillbaka glädjen liksom. Och det här att kunna skapa och vara kreativ igen, allt kändes skitbra liksom. Och så höll vi på med det där och det tog några år att få färdigt den skivan, just att vi jobbade med det lite då och då när vi kunde, för vi ska inte känna någon stress alls. Och så sen när vi kände att nu börjar skivan bli klar, då ska vi ta och leta rätt på ett skivbolag. Vi hoppas Nukleus är intresserade. Då ringer Per Sundström. Ja, tjena, Tommy, Per Sundström här från Sabaton. Du, Tobbe kommer sluta, är du intresserad av att hoppa in? Och då, precis då, var vi i en process med att försöka få Kulturhuset att stå kvar. För att kommunen ville stänga ner det. Göra om det till sånt som drar in pengar åt kommunen istället för att bara kosta pengar. Så att det innebär att x antal band i Boden tappar replokal, vi tappar en studio, vi tappar lokalradio, vi tappar en konsertlokal, vi tappar ja, väldigt mycket. Men ja, kommunen, de vann ju, så är det ju oftast. Man kan ju inte alltid slåss mot kommunerna, speciellt när det gäller kultur. Så att Kulturhuset, vi förlorade, så jag stod där, då blir jag utan jobb. Mm. Och så sen ringer Per Sundström och jag får tillbaka spelglädjen. Ja, perfekt. Perfekt timing. Så då blev det Sabaton. Då blev det Sabaton. Men hur kände de till dig liksom, alltså, och visste hur duktig du var och sådär liksom? Hur... Jag lär känna dem. Jag träffade dem då första gången 2005. Jag såg dem på Sweden Rock. Och jag har kvar det fotot faktiskt. Jag tog en bild med dem. Så det är ganska roligt. Ja, du var lite fan ändå. Ja. Alltså, jag var och såg dem flera gånger innan. Ja. Jag och min kompis Kalle. Vi åkte och såg dem flera gånger tillsammans. Gjorde som en grej att åka och se Sabaton. Satt och körde bil och lyssnade på Sabaton. Och... Ja, men var inte det lite grann som telefonsamtalet från Per där? Var inte det som en dröm? Liksom, som bara... Ja, absolut. Ja. Det var det verkligen. Att få spela med alltså, ett band man lyssnar på, man gillar. Man vet att alla man känner älskar det här bandet. Man bara längtar tills det är offentligt eller börjar närma sig så man kan bara jag kommer spela gitarr i ditt favoritband. Alltså det, jag kommer ihåg när jag sa det till min kusin Peter, för jag vet att han älskade Iron Maiden och Sabaton. Det var han som introducerade mig för power metal, så att Peter, if you're watching, tack än en gång. Han följer oss. Och jag kommer ihåg när jag sa det till han. Alltså den blicken, ja, den var priceless. Alltså, du får vara så stolt och så avundsjuk på samma gång liksom. Nej, jag tror nog han bara var stolt. Jag tror inte han var avundsjuk, absolut inte. Bara liksom stolt över kusin. Och jag kände det. Och det var så nice, kul liksom. Det är en så surrealistisk grej med det, man har stått i publiken och tittat på vad det här bandet är så bra. Och sen bara step up, nu är jag i det bandet liksom. Det är en sån surrealistisk grej liksom. Roligt. Nu börjar jag tänka omedelbart på ett komiker då. Alltså man har sett komiker och sen har man fått giga med dem. Men jag är ju mer starstruck nu liksom. Jag har ju suttit och skakat här. Alltså Gustav skryter om att han har sett det en gång. Jag tror jag har sett det 7 gånger. Det är en sån jävla rar det här alltså. Kul, jag är jätteglad för det. Jag sitter bara och driver med alla gäster var nu. Nu sitter jag bara såhär. Sitter man bara och runkar penisen liksom. Hela din aura när du kommer in 1,95 liksom. Fast nu drev du med mig. Nej. Ja, nu drev de om min längd. Nu blir jag nervös. Vi sågs ju på All Things Lives fest. Ja.
För att de kanske vill börja boka mig som komiker. Det är inte färdigt. Jävlar, min tjej skämdes efter det mötet. Alltså, hon bara, fan var du ju borta. Hur fan, jag har aldrig sett dig så här med dig. Ja, för du träffade Tommy. Jag tror också, hon är från Falun. Ja, så hon har ju typ så här varit på samma café som er eller dem. Eller så här, och det var inte riktigt lika samma grej. Ja, jag kommer ihåg när vi gick därifrån. Min sambo bara, vem var det där? Ingen aning. Men det är nog i fall inte så att City Ice när man är i samma business vill man ju bara lite status så här, när man är med andra komiker, då brukar man vara så här, men vi är samma bransch, vi är nästan lite som det. Dem och så träffade vi Johan Glans någon gång, och då tappar man också Johan Glans, så man glömde att det är så här, just när man ska försöka ha någon form av arbetsrelation liksom. Ja, men jag kan tänka mig för er skull, eller för er del så här, när ni träffar med typ Johan Glans, han är ju en gigant liksom, så här, ska man vara rolig eller ska man liksom, ja hej, jag heter Viktor, eller ska man vara, ja tjena en gamle buse. Jag vet inte fan, det är, kan säga att komiker är notoriskt liksom dåliga på sociala interaktioner. Så det är alltid lite weird, det är alltid sådana handskakningar som blir fistbump, så att det blir alltid fel liksom. Så det blir aldrig bra hur man gör nästan. Fast man dricker lite sprit typ. Så att det, men i alla fall, du kom in i det bandet där då, vi 2015 då, 2014? 2016. Men till och med lite innan där, för du hade tagit en bild med dem här, och hur liksom, hur kom du in i bandet exakt sen? Hur fick de reda på din kompetens och så här? Ja, men precis. Vi var ju och såg dem då, som sagt, jag och min kompis Kalle, vi var och såg dem flera gånger. Och så hamnade vi på en efterfest. Som en gemensam vän till oss, hon anordnade en efterfest med det sabbat de kom. Så hon bara liksom, vill ni haka på efterfest med Sabaton? Nej. Precis, bara nej. Vi har en buss hem från Piteå. Det är klart att, hallå. Så vi hamnade på efterfesten. Vi hade skitkul och det var fylla och det var hembränt och det var hemkört och... Ja, det var jättekul, vi sjöng och det fanns ett piano där. Och jag så började vi spela lite, för att det är ju såhär, när jag ser ett piano det är såhär, det är liksom, jag dras ju till det. Det är något magnetiskt, jag vet inte vad det är. Det är som när Victor ser en donut liksom, han måste hugga liksom. Jag vill ändå att vi inte hör. Hur många instrument spelar du? Det var... Ja, vad är gitarr, piano, bas, trummor, sång, lite dragspel, munspel kan jag lite grann, mungiga. Sen är det något, jag har fuskat lite på irländsk blockflöjt också. Du är en nattbarnas Ulrik Munter. Vilket instrument du inte spelar. Skinnflöjt behöver man inte spela längre. Rockstar. Men du drog sig där med liksom. Du drog sig där med pianot och började lira lite grann. Ja, precis. Alltså, jag drog ju inte pianot. Nej, men du kör. Nu får jag ta om skinnflöjt här. Jag började spela på pianot med kuken som Zelensky liksom. En bättre efterfest. Men då så började spela. Och så kom Jocke där och liksom, spelar du Lilla Sjöjung, för nu får jag vara med. Och så spelade vi tillsammans. Och så bara, shit, men kan du den här då? Och så stod vi där jättelänge och spelade flera låtar tillsammans. Och han körde där uppe, jag spelade nere och sådär. Två hårda norrländska grabbar som spelar Disney-hitsen liksom. Ja. Men hallå. Alltså grejen är den här, att alla älskar Disney. Det var det att få är liksom man nog och erkänner det. Ja, men det är verkligen det är fantastiska filmer. En av tre liksom. Nej, jag kollade på Lejonkungen häromdagen och grät när farsan dog där. Mufasa. Mustasha. Det är fruktansvärt bra filmer. Absolut. Ja, men precis. Och det är musiken som gör det liksom. Så att då stod vi och spelade där. Och så festade vi vidare. Sen så höll vi kontakt. Vi snackade lite på Facebook och så. Och så sen så såg de mig när jag spelade på Allsång på Skansen 2011. Och då fick de liksom upp ögonen för mig, som jag uppfattar alltså musikaliskt. Men vad gjorde du på Allsång på Skansen? För det var en kompis som skrev det, Oscar, Natur-Oscar, att han hade sett det där och fått upp ögonen redan då. Vad var det? Varför var du på Skansen? Jag hade släppt en coverskiva då. Det var tänkt att som en kul grej liksom, släppa en coverskiva med lite ABBA, Roxette och Ace of Base-låtar, göra om dem till hårdrock, sånt som jag gör nu varje fredag liksom på YouTube-kanalen. Så gjorde jag det, släppte den, tänkte att det här blir en kul grej, men det har varit jättestort. Alltså på Skansen och turné och spela överallt i Sverige och inte USA, vad heter det, Norge,
USA, Norge. Ja. Så att det har varit jättestort. Och så fick vi skivbolaget in mig på Skansen. Mm. Så att, okay. Ja, alltså, och då vill jag punktera att det skivbolaget, de gjorde mycket bra för mig också. Det var inte bara liksom när det var tungt att de, ja, utan de gjorde mycket bra för mig också, såklart. Ja. Så att fick jag spela där. Köra två låtar. Körde jag The Look, Roxette-låten, gjorde en duett med Måns Zelmerlöw. Ja, ja. Och sen körde jag Money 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 på slutet av showen. Så det var kul. Riktigt roligt. Och det var så här, för det var, då var det så här, det var så sjukt. Jag då liksom, som har varit en nobody. Och så är man där och så går Måns förbi och bara, tjena Tommy, läget. Ja, det är bra själv då. Jo, det är bra. Okej, okay, hej. Mm. Wow, det var ju Måns! Och så sen så kom Sarah Dawn Finder och bara liksom, gud vad bra du var. Och bara, oj, såg du vem det där var? Mm. Sa jag till våran, min manager som var med då. Och han bara, det är Sarah Dawn Finder. Hon känner jag. Mm. Det var liksom inget coolt. Och så sen kom Sara Sommerfeldt, den skådespelerskan. Mm. Hon kom fram och var så här lite, hon var helt lyrisk och bara, åh shit vad du var duktig, du var så himla bra, och stod och pratade. Och jag försökte ju svara samtidigt som jag bara liksom tänkte, men shit, det här är ju Sara Sommerfeldt. Jag har ju sett, alltså, Hem till Midgård, det är ju typ en av de bästa serierna som någonsin gjort. Ja, det är hon liksom, Cassandra liksom. Står Cassandra. Ja, är hon med tuttarna? Ja, alltså, det är hon med tuttarna. Ja, precis. Ja, Cassandra. Han kan inte stirra ner ögonen. Tufft liksom. Nej, men, kan hon är duktig. Hon är ju svinduktig. Det är hon ju. Ja, ja, verkligen. Hon har gjort många filmer och serier och sådär. Så att, det var, men just Hem till Midgård, alltså, det är ju liksom Fredrik Granberg. Ja. Bästa svensk humor har gjort. Liksom. Ja, jag älskar Hem till Midgård. Ja, men det är så här, varje gång man stöter på någon sån här typ, jag träffar Per Moberg och Jakob Ökvist, det enda man säger så här, du var med Hem till Midgård. I ett avsnitt, en jävla legend. Du är ju odödlig liksom. Och jag kommer på Per och säger, ja, det är inte en av mina starkaste karaktärer. Och så halt han iväg sen. Okej, men där kickstartade grejer liksom. Mm. Ja, precis. Så att det var där det började då. Eller alltså, det som jag uppfattat, att det var där de liksom fick se att jag kunde spela och stå på scenen. Att jag gillade Sabaton visste de ju. Mm. Så att när de sökte en ny gitarrist, då ville de ha någon som, ja, men som brinner för det här. Alltså, det är klart, man ville ha någon med någon i bandet som brinner för den musiken de ska spela. Och då visste de att, ja, men som inte hoppar av 8 år senare igen. Mm. Det hade de kanske inte räknat med. Nej, men så att, vad heter det? Ja, alltså, då kontaktade de mig. Och så hade vi ett möte då i Örebro. Jag, Per och Jocke, basisten och sångaren, käkade middag och snackade. Och det var supertrevligt, allt lät jättebra. Mm. Och det var så kul, det var också första gången jag märkte hur... Ursäkta, det är kaffet som man kommer upp igen. Vinbrödet. Ja, vinbrödet. Det är väl glutenfritt, hoppas jag. Åh, oh, nej! Han skiter på sig. Det har hänt väldigt saker där. Jag har blöja på mig. Så. Gustav har bajsat på sin podd på riktigt. Det kan man lyssna på. Det är TP-podden, så att du behöver inte skämmas. Nej, men så, jag sa att jag skit på. Jag satte mig på choklad. Jag hade så här, 3 stycken konfarser i fickan som jag hade glömt bort. Han satt liksom och smetade ut dem i hans säng. Du säger att det var choklad i hans säng. Det är så sjukt. Frågan är varför det doftar så äckligt. Det är det. Ja, men gött möte med Jocke och gänget. Mm. Spelade musik då? Ja. Nej, vi satt på och snackade och käkade middag. Och de berättade att det här var en plan för det här året. Så här så var en plan ut nästa år. Och det här är lite plan för på året efter det. Det är liksom det vi har planerat in. Och jag är van... När någon säger så, ja, vi tänker så här ser nästa år ut. Mm. Och sen kommer nästa år och inget av det händer. Mm. Så att jag tänkte, ja, men det blir kul. Bra att ha planer. Och sen då så, ja, men efter det, kort efter mötet och några dagar senare, så tackade jag ju nej då. För att jag kände att, ja, jag vill ändå ge dig en chans med mitt eget liksom. Ja, du tackade nej till Sabaton då? Ja, då tackade jag nej 2012. Okay. Precis. Men jag följde dem ju och hade ju lite kontakt med dem. Jag och Jocke, vi pratade mycket på sms och sånt där fortfarande då. Och då såg jag att, ja, men de hade någon plan att göra någon med någon orkester.
Och så hände det. De skulle spela in ett, släppa in en live DVD. Så gjorde de det och det var bara wow, imponerande. Det är så här, kanske inte så jätteimponerande att ett företag följer ett schema. Men för mig så var det liksom bara wow, vilken jävla grej. Folk som får gjort saker. Ja men precis, ja, men så att då känner jag bara shit, vilka proffs, det här är riktiga proffs liksom. Och sen följde jag dem och vi som sagt hade lite kontakt med dem. Och så sen då, så när det varit snack igen då 2016 om att, för då skulle Tobbe hoppa av. Och så frågade de mig, ringde de mig och frågade. Och då var det liksom, nu var det fredag, skulle du kunna komma på söndag till Spanien och hälsa på alla? Nej, då gick det inte, för att då hade jag precis åkt till, då var på väg till min farsa. Jag skulle vara där och hälsa på honom utanför Skellefteå och bara hälsa på honom över helgen. Så då kände jag att nej, just nu går det inte liksom. Men okej, men på tisdag då? Ja, tisdag, ja det kan jag. Så jag ringde ju chefen och sa du, jag måste ta ledigt från från tisdag helt enkelt. Måste jag vara ledig för att jag har ett eventuellt nytt jobb på gång. Och hon bara, ja men fy fan vad kul. Yes, vad skönt. För hon vill ju också att det ska gå bra för mig. Marianne som hon hette, chefen. Så hon var ju bara, ta ledigt, herregud det. Eller vill hon bli av med det? Nej, det vill hon absolut inte. Nej. Jag tror faktiskt jag är väldigt omtyckt från mitt gamla jobb. Det låter så, det låter, ja, så. Tänk om hon sa chef. Ja, men hon var jättesnäll. Den andra gången som jag gjorde hon lite upprörd, det var när hon bad mig göra kaffe till, vi hade lite fik där också, så gjorde en stor kanna kaffe och jag tyckte att, fan med lite vaniljpulver i kaffet, det är gött som fan. Det var det bara jag som tyckte. Så kommer gäster och betalar 15 spänn för en kopp kaffe. Vad fan har hänt med kaffet? Det smakar ju kacka liksom. Och jag bara, vadå? Och så smakar bara, det är hur gött som helst. Då var man inte så glad. Men förutom det, så, ja i alla fall. Så åkte jag och hälsade på killarna. Bara hängde i turnébussen med dem. De spelade, gjorde ett gig i Slovakien tror jag. Och sen i Finland. Och då hängde jag med dem då liksom bara och kollade läget, satt och jammade med dem och lärde känna dem. Och sen åkte jag och gjorde ett gig, ett solo-gig i någonstans i södra Sverige utanför Kalmar. Ja, och så sen så sa de, ja, vi har snackat ihop oss nu i 2 veckor och vi tycker definitivt att du är rätt man för jobbet. Och sen då så åkte jag ner, repa med dem, följde med dem igen på några svängar och bara liksom kollade läget. Oj, nej! Helvete! Nej! Vad är det här för något? Nej, perfekt här. Vilket jävla väsen. Tappat lättet. Vad är det ens? Varför vet du om något om det? Nej, jag tror att grannen också är glutenallergiker. Han har käkat så jävla mycket vinerbröd som sprutar ut ur sig. Helvete, nej, alltså, det är bra timing liksom. Ja, så här sent också. Ja, vi får gå och skälla på dem om det är så att de fortsätter. Ja, undrar om de kommer köra på med det här. Ja. Men okej, okay. Vi hoppar vidare till lite nästa steg då. För att jag tänker att känslan är väl lite som att göra slut när man lämnar ett band som har varit med så länge liksom. Att det är, ja, ett jävla heartbreak liksom. Det är lustigt att du säger det, för att jag kommer ihåg, jag hade ju där snacken med alla. Och så sen så körde jag hem från Falun. Och det är ändå 3 timmars bilfärd. Och jag kommer ihåg när jag satt där och körde hem, alltså jag hade sån ångest och bara kände, det kändes så overkligt. Vad har jag gjort? Jag har det så bra i det här bandet och alla är så snälla och jag har världens bästa jobb. Jag får resa runt hela världen och få betalt för det. Och så väljer jag hoppa av. Varför? Vad håller jag på med? Jag är ju dum i huvudet på riktigt. Så hela den bilresan alltså. Ja. Så du tycker jag är dum i huvudet? Ja, nej, jag vet inte. Det ser jag så splittrad, det är så sorgligt och svårt på en gång. Jag fattar. Fortsätt. Ja, nej, så då kom jag hem ganska sent. Så min sambo, hon skrev upp tidigt och så hon låg och sov, så jag pratade inte med henne så mycket. Men så kom jag ihåg att jag vaknade dagen efteråt. Och då kände jag bara, ja, det känns rätt. Jag har tagit rätt beslut. Så är det. Alltså jag kan stå för det här beslutet. Då hade jag sjunkit in lite. Men den känslan jag hade hela den där bilresan, det var precis som att jag har gjort slut. Ja. Jag har gjort slut med en tjej som jag älskar jättemycket. Som jag har det jättebra med. För att jag vill testa och se
om min ungdomskärlek från lågstadiet kanske vill vara ihop med mig igen. Lite den känslan, så här, ångest och vad håller jag på med. Men det känns som att det är en bra stämning. Det känns som att det är en bra stämning mellan er fortfarande då. Alltså Sabaton-gänget och... Ja, absolut. Herregud, det är inga hard feelings alls. Så skulle du testa någonting nu i 5 år, du är väl säkert kanske välkommen tillbaka till det här om du skulle vilja göra det samtidigt. Ja, det är nog mycket möjligt. Ja. Det tror jag. Och för oss att samarbeta ihop, det har liksom redan pratat om. Ah, sånt. Det är ju smart. Nice. Men hur många spelningar har du kört med Sabaton? Är det hundratals eller liksom? Lite det är nog mot tusentals. Tusentals? Ja. Det är många som undrar även jag vilka som är det fetaste spelningen. Liksom. Är det har du någon Warszawa, Polen? Warszawa, Polen. Det var ju 2012. Och det var 4 år innan jag gick med. Ja, men jag hade kunnat gjort det giget om jag hade sagt ja första gången, men jag sa ju nej då. Ja, vilket är din fetaste spelning då som du är med på? Ja, jag tror nog alltså den största, det är ju absolut Wacken Open Air. 80 000 pers publiken, båda huvudscenerna bara för Sabaton. Och så var det med en kör. Det var Tina Goh, den cellisten som gjorde soundtracket till Wonder Woman och spelade med Hans Zimmer. Hon var ju med och spelade. Var Hans Zimmer med? Nej, men hon jobbar med honom. Så hon var med och gästa på 2 låtar. Och det var så sjukt häftigt. 80 000 pers. Är det rekord? Är det så det är max som ni har spelat för eller? Ja. Ja, men hur många var det på den som jag har sett på YouTube i Polen då? Det var det jag tänkte på. Ja, det var ju en 250 000. Ja. 250 000. Bara så att vi är rätt mycket coola siffror. Men vilken är den bästa staden att spela i Sverige har vi också fått in? Ja, alltså för mig, för min del, ja, så var det ju när vi var i Luleå 2017. Mm. Då hade jag varit med i typ ett halvår ungefär hade jag varit med. Och gå liksom från publiken skriker Sabaton till Tommy. Var det så? Ja. Det var helt sjukt alltså. Surrealistiskt. Ja, verkligen. Det var så jäkla häftigt. Vad var det de ville ha då? Eller var det bara att de ville hylla det? Var det någonting de ville? Ville de liksom ha mer av Tommy? Eller ville de ha? Vad var det? Ja, alltså om de hade hoppats på att fått mer liksom, alltså mer som i... Jag kunde dra upp byxbenen liksom, men mer än så att... För att du var så jävla grym då? Nej, men just för att jag kommer därifrån. De visste att jag kommer, alltså jag är från Boden. Luleå är ju... Det kanske jag ska punktera ut. Att Luleå är ju liksom närmast Boden. Ja. Så att det var ju därför, det var ju liksom mina hemtrakter. Vi sa oss gissa just till då, men det är ju vi som drömmer om er på spåret. Så har ni kört i Boden då? Nej, det har vi inte. Vi har inte gjort det. Vi har väl ingen jättestor... Nej, vi har ju en arena där som jag vet att Raps in Rock har Thomas Ledin att spela på, men den är inte särskilt aktiv. Så Luleå har det bästa publiken i Sverige? Nej, jag vet inte. Peter var de också fruktansvärt högljudda. Men är det bättre i Norrland liksom? Oftast. Ja, det är mer fylla där. Det är inte högljudda. Det är mer högljudda. Stockholm, jag har bara bilden att Stockholm kan inte vara så jävla bra. Eller så är stockholmare. Jag måste säga att få spela i slutsålt Grooven. Det är mäktigt. Det var mäktigt. Och det är så kul också för att jag älskar Gary Moore. Mm. Gary Moore är min stora idol. Han fick mig att börja spela gitarr när jag var 9 år gammal. Och är fortfarande liksom, sen den dagen, min stora idol. Vilket band är han i? Han spelade i Thin Lizzy, men sen är han ju soloartist. Ja, han är lite dålig. Ja, han är ju fruktansvärt bra. Jag har ju en av hans riktiga gitarrer hemma som jag köpte från Australien. Och så innan vi går vidare, ja, lite snabbt för gitarrister så om du rankar bara topp 5, vilka är liksom inspirations idolerna? Ja, det är alltså definitivt Gary Moore nummer 1 såklart. Sen så har vi Tony McAlpine. Han är ju också fruktansvärt bra. Jason Becker, Marty Friedman. Det finns ju jättemånga. Jag vill säga Yngwie Malmsteen, men hans gitarrspel har inte riktigt
varit så influerande för mig. Vad är det nu som händer? Nej, men vi så är det ju de kan inga referenser. Nej. De sitter och tittar på varandra för att vi tittar på varandra. Vi vet inte vilka vi pratar om idag. Okej. Vi lyssnar bara på samtalen. Okej, men Eric Clapton. Ja, det är bra. Det är väl de vanliga folk brukar säga, Clapton och Jimi Hendrix och John Frusciante. John Frusciante var aldrig för dig någon stor. Vem då? John Frusciante från Red Hot Chili Peppers. Ja, nej. Nej, det var aldrig liksom den. Nej, alltså jag fattar liksom det här funk, det svänger och sådär. Alltså jag fattar att det är nice. Mm. Men det är ingenting jag har lyssnat på eller så. Utan jag är mer för melodier. Mm. Och det Gary Moore var så jäkla bra på. Jason Becker och Marty Friedman också. Fruktansvärt bra. Eddie Van Halen, för fan. Ja, just det, han känner också igen. Men den första spelningen med Sabaton, kommer du ihåg det? Kommer du ihåg den spelningen? Den absolut första. Som jag gjorde med dem. Som du gjorde med dem. Ja, jag gjorde min första spelning var en halv spelning. Då körde ju Tobbe då för första halvan. Och sen har ju han annonserat då att han ska ut i bandet. Så då var det liksom, ja, det måste ju någon ta över från mig. Så att då välkomnar jag då, välkommen till bandet, Tommy Johansson, Lejonet från Boden. Oh. Vi har ju en låt som heter Lejonet från Norden. Så Lejonet från Boden. Så då kommer jag ut på scen och så kör jag halva gigget. Och sen var ju första då. Var du nervös? Fruktansvärt nervös. Det är någonting just att spela gitarr, även om det är en del av din naturliga liksom hållning, så det måste ändå missa något ackord där i början. Ja, men alltså man får ju liksom prestationsångest. Det är liksom, man kan sitta hemma och spela och det går hur bra som helst, inga problem. Men så går man upp på scenen och vet att nu spelar man i den här ligan liksom. Det är fortfarande än idag, alltså när man går ut på scenen så känner man liksom, nu är det solo, nu ska jag visa hur jag går för. Och så kan man komma bort sig väldigt lätt. Men hur många var det ni spelade inför då, den första spelningen där? Det var 6 eller 7 000 pers. Ah, 6 okay. eller 7 000, det är ju Falun Sabaton Open Air. Men alltså Tommy, innan jag glömmer det, jag framförallt tänker på så här, för ni är ju, alla Sabaton är otroligt stora i världen liksom. Har ni samma upplevelse som jag, att ni har inte riktigt fått den uppskattning ni förtjänar av Sverige? Och typ, är det någonting ni... Jag skulle säga att Sabaton har fått den typ av uppmärksamhet och den typ av uppskattning som vi kan få i Sverige. För i Sverige, vi är ett land som älskar hårdrock, men vi uppmärksammar det gärna inte. Vi anammar det inte riktigt på samma sätt som till exempel Finland. Där liksom man kollar på American Idol eller Finnish Idol. Finnish Idol. där spelar de liksom power metal på Idol. Alltså när de ska så här, vi kör ju liksom det hårdaste man kan göra, det är liksom Living on a Prayer med Bon Jovi. Och det är fortfarande så här, jag får skruva ner tvn lite och typ sådär. Varför är det så? Jag vet inte. Jag fick bara tänka, Lordi vann ju för fan Melodifestivalen här. Ja, precis. Det är deras blod. Men liksom, man vill tysta ner hårdrock lite grann i Sverige, upplever du det som? Eller? Jag upplever det så. Alltså det är klart att alltså, kommer vi liksom till Lindemann, en man som alltså, Rammstein-sångaren, han har ju gjort fruktansvärt brutala och groteska videos. Han liksom fyller ju hovet, folk åker dit och kollar och liksom, det är inga protester eller så. Men det är inte satt alltså, i vad heter det, allmän media, typ som tv och sådär, att det är så mycket fokus på hårdrock direkt. Vi är ändå som sagt, eller alltså, metalens vagga är väl Skandinavien på något sätt. Alltså, det kommer ju för fan. Ja, men det är ju svårt att bli kung i sitt eget hemland, som man säger. Men jag menade ju ändå typ mer så här att folket, vi älskar det liksom. Men jag syftade mer på typ SVT, typ etablissemanget, typ vad vet jag, krönikor, vad heter det, skribenter eller skit eller vad som helst. Om ni hade den upplevelsen, men då menar du lite mer att det är mer genren än just Sabaton specifikt? Ja, precis. Alltså Sabaton, alltså, i så fall, om man ser det så absolut, då har ju verkligen Sabaton fått, alltså blivit
uppskattade i Sverige. Ja, ja. Det var inte det jag menade egentligen. Nej. När jag du förstår landet. Inte vad du menar. Jo, jag syftar just på etablissemanget. SVT. Ja, men en nivå i public service. Att Viktor hade väl velat att ni spelades mer på kanske P4 eller P3 radio. Ja, okej. Att ni får komma på public service. Eller priser, vad fan som helst. Tror jag erkänna den. Alltså ni är störst i världen. Det kan jag hålla med om. Det kan jag verkligen hålla med om. Att där tycker jag verkligen Sabaton förtjänar betydligt mer. Verkligen med tanke på allt som vi har åstadkommit så stora som Sabaton har blivit. Sådana arenor, alltså vad fan, vi headliner liksom världens största hårdrocksfestival. Och vi kör liksom båda scenerna. Det är bara ett band som har gjort det annars, och det är ju Trans-Siberian Orchestra, men det var på dagtid. Och det var för att de är ju en hel orkester med lasershower och grejer. Men här liksom, vi är liksom fem killar som står, och så får vi båda scenerna liksom. Så att Sabaton har verkligen åstadkommit mycket. Och det är klart att ser man det ur den synvinkel, så då har absolut inte Sabaton fått en uppskattning. Nej. Som jag tycker de förtjänar. Och då, Gustav och Kjellten, så kommer ju Philips fråga däremot att varför? Jag vet inte. Jag tror att det har att göra med att det är hårdrock. Jag menar, om till exempel alltså när liksom Sabaton är med något, jag menar typ, alltså Sabaton har ju syns på SVT förut. Det är liksom, jag menar, det var någon gång i Melodifestivalen, de gjorde någon så här skämtgrej om hårdrock, och så drog de en massa så här, hårdrock har ju, Sverige har ju mycket hårdrock, och så var det Europe, och så kom det någon kort klipp på Sabaton och sådär. Då syns man. Men det är inte liksom, Sverige har mycket bra musik. Då är det ju liksom Lena PH, Carola, Håkan Hells. Ja, gangsterrap, exakt. För det kan väl jag störa mig på lite grann, att så här, P3 och P4 och deras P3 Guldgala och sådär, då ska de tre finalisterna där, som vem ska få priset, det är ju Yasin, Montaser och Ali som ska få något form av pris där i gangsterrap, och det är ju gängkriminella mördare allihopa liksom. Nästintill. Och det är ju konstigt att man promotar dem då för liksom ett internationellt band som spelar inför hundratusentals personer kontra några som men som du säger, det är väl inte hela stjärn också. Jag kan liksom inte heller minnas att In Flames har typ inte heller fått några liksom utmärkelser eller sådär, att det har varit liksom lite, men det kan inte bara vara genren, det är väl det jag vill komma åt här. Det måste ju ha att göra med texter och nationalism och allt det där, du vet, rasism och nazism. Jo, det är klart. När Sabaton släppte Carola Streckser 2012, då var det ju väldigt många direkt. Punkt! Sabaton är rasister, punkt igen. Det är liksom, det finns inget annat. Vad baserar du det på? De sjunger om Sveriges stormaktstid. Är man rasist då? Ja, varför? Jag vet inte. Det är ingen har ju något bra svar på det. Det är bara så, vi gillar historia egentligen. Ja, och så här, ja, men det är så här, Dia Salma, eller om det var Ultima Thule, hade någon skiva som heter Carolus Rex. Ja, och de sjunger också Sveriges nationalsång. Då är liksom alla skolor den 6 juni, då är de rasister. Ja, det är liksom, man kan inte bara hålla på. Och så är det så, det roligaste är ju att folk har ju sagt att Joakim Brodén var med och sjöng med Ultima Thule när han var ung. Bara det att han var ju typ så här 8 år då när den skivan släpptes. Det är ju så här jätteroligt. Ja, det är jättekul. Jo, men det är klart att jag har med det att göra, det här med patriotistiska texter då, antar jag. Som jag antar folk stör sig på i Sverige, som ska vara liksom mångkulturellt och alla ska vara med. Men det kanske vänder nu också, med att tänka på att den stämningen i samhället känns som att den har vänt lite. Att man har börjat uppskatta patriotism lite mer, så det kanske också ändrar synen på... Ja, liksom, men det roliga är att i Sabaton sjunger vi aldrig någonting om att länge lever Sverige, vi älskar Sverige. Det är ju inget sånt. Det är ju bara historia och historiska texter om fakta och saker som hände flera hundra år sedan. Det är ju det handlar om. Hela den skivan, både svenska och engelska. Och det får folk till att tro att Sabaton är rasister och nazister. Och det är så sjukt. Ja, det är sinnessjukt alltså. Och den frågan har man ju fått flera gånger. Alltså, men är du liksom rasist? Nej, men du spelar ju i Sabaton. Ja, varför skulle jag vara det? Alltså, det är folk som har varit allvar, till och med
Jag var och spelade med Majestic, så var det en som kom liksom. Hur känns det egentligen att du då liksom kan spela med Sabaton? Ja, varför skulle jag inte kunna göra det? Ja, men i och med att du är kristen och så. För det första, jag är inte kristen. För det andra, för hon sa liksom, det är rasistiskt och du är nationalsocialistisk och du är kristen. För det första, jag är inte kristen. Och för det andra, om jag hade varit kristen, vad spelar det för roll? Om jag spelar i ett hårdrocksband som Sabaton. För det tredje, så sjunger Sabaton om militärhistoria. Och like it or not, men det land vi lever i har också en väldigt stark militärhistoria, precis som vartenda land överallt annars alltså, i världen. Vi är det landet som har krigat mest med något land i världen. Vi och Danmark har flest fights alltså, yep. Vi har liksom så jävla rik militärhistoria, så att det är så absurt att inte prata om det. Alltså, det är verkligen att, alltså, det är antar att det kommer från någonting sen andra världskriget, när vi var neutrala, låtsas vi, så har vi bara ändrat vår image på något sätt. Vi är ju ett superkrigiskt land liksom. Och för det ni gör i Sabaton, det är för mig upplevs det mer som att ni typ lär folket om Sveriges historia, för det lär man sig inte så mycket om. Varenda låt så blir man, att man googlar nya grejer, det är så jävla I skolan så är det bara, då är det mest andra världskriget och judar och Hitler liksom. Men det är inte så jättemycket om Sveriges historia, så där upplever jag att ni faktiskt ger någonting till folket. Någon historielärare har pumpat lite Sabaton. Jag vet tre historielärare som har gjort det som jag liksom känner. Ja, men det får man höra lite då och då liksom, att jag gjorde det inför min klass. När vi där, vad vi än pratade om, så tog jag allt fram Sabaton i mina redovisningar. Det här är engelska lektion, Victor. Ja, men det var några som kom när vi spelade i Norrköping, tror jag, eller någon Nyköping som förra året, eller 2022, som kom och de hade med sig då elever och lärare och ville ta en bild med oss, för att de hade gjort någon presentation med utgått från någon Sabaton-låt och sånt där, och så tog de bild med oss, och det var ju skitcoolt, och vi fick en kopia på boken de hade gjort då. Men har ni ett genuint historieintresse i Sabaton? Nej, men alltså, alla gillar väl historia, men alltså Per och Jocke är väl de som är liksom mer liksom intresserade, alla som är mer inriktade mot historia, liksom vad vi ska sjunga om och sådär. De som skriver, har du varit med och skrivit? Jag har skrivit musik, men inte någon text. Just det. Det var faktiskt den frågan du också varit med och skrivit och så. Och så slut på min fråga, så är det är inte en stor bitterhet ni lider av då, helt enkelt. Att inte få mer uppmärksamhet av vi kör ju på vårt race. Herregud. Alltså, när man är ute och fyller arenor är det svårt att vara bitter att man jävla skribent i Sverige inte har skrivit om någonting. Ja, du bara undermerar här. Du, fan. Men det är ju lite tråkigt när vi till exempel har varit med i radioprogram, alltså vi har gjort intervjuer och så blir man presenterad och det liksom, ja, alldeles strax så blir det dags för Sabaton. Det är liksom, Måste de presentera oss så? Här kommer live på scenen Sabaton. Att de tar i liksom. Ja, liksom Sabaton, det är hårt. Nu händer någonting som inte annars händer. Nu kommer ett hårdrocksband. För hårdrock, det är en ny typ av rock som vi har läst om i tidningarna. Du borde gå på köklarinett solo i 3 minuter. Ja, men så var det. Vi var med i Musikhjälpen och körde en akustisk version om våran, vi har ju en jullåt, Christmas Truce. Christmas Truce. Precis. Och då körde vi akustisk, och då körde vi piano och så lite akustiska gitarrer och sånt. Och då var det också så här liksom, ja, då live på scenen Sabaton. Måste du säga så? Presenterade inte Gustav dig så också? Du gör ju alltid skriker, här har vi. För då menar jag i alla fall att då blev jag så glad. Det kändes jävla skönt att ni fick vara med. Alltså välförtjänt att få med Musikhjälpen liksom. Ja, det var skitkul. Apropå det då, men det kanske bara jag som är biten. Nej, men det var faktiskt skitkul. Jag har jättemycket Sabaton fans där, alltså, de sjöng med och det bästa var ju att jag slutade på pianot med din tip tap fast i moll. Och de liksom programledaren där, Anis Demina, han var liksom oj oj oj, och så tip tap på det, herregud. Då kände jag bara yes. Jag fick in en liten tip tap i live tv i moll. Men har du någon favoritlåt med Sabaton? Det var ju fick jag. Ja, det är Christmas Truce. Ja, det är det. Ja, absolut. Ja, dels så tycker jag den är fin, den är rolig att spela. Och så älskar jag julen.
Just det. Mm. Jag älskar ju verkligen jul. Men jag måste faktiskt fråga en sak, det här är jätteviktigt. Ja. Får man ta toapaus i det här programmet? Ja, det är bara... För då gör jag det. Då kör vi toapaus. Ja, perfekt. Vad fan snackar du? Min tjej frågar om hans hårrutin, men det är ingenting vi tar. Det kan vi absolut gå in på. Jag tror, jag vet inte fan om... Du får lägga håret bakom örat där så att du syns i bild. Ja, nej, vad Viktor, vad sa du? Nej, men jag kollade upp det här nu. Jag har ju liksom tredje mest gillade kommentaren på officiella musikvideon av Sabaton Christmas Truth. Han sa lite åt. Grattis. Men det är ju ett skämt som bara funkar om man känner till Gary Lineker citat att fotboll är en enkel sport med 22 spelare och det slutar alltid med att Tyskland vinner. Mm. När han förlorade engelsk. Och då, det var ju så att i Christmas Truth så var det ju engelsmän som spelade fotboll mot tyskar. Mm. Så för en gång skulle behövde jag inte googla, för det kände jag till, för det tycker jag är coolt då. Och då skrev jag så citat: "War football is a simple game. 22 soldiers chase a ball for 90 minutes and in the end, unlike wars, the Germans always win." Gary Lineker. Oh. 3000 likes nu. Den ska jag ha. 3000 likes. Det är det största jag gjort i mitt liv, kan jag säga. Det är en god kommentar som har lagt där. Han missade, han ville plocka upp det som ett monument och söra lite i ansiktet. Det var verkligen liksom. Det är sjukt många utav våra tittare, så jag gick in och kollade lite grann vad folk har skrivit, och det är rätt många som är intresserade så här om vart du står liksom politiskt och sådär. Jag förstår att vi behöver inte gå in så mycket på det, men är du något form av historieintresse, finns det också ett så här politikintresse? Nu kom det i alla fall. Är du nazist då? Säg som det är. Vart så roligt. Ja. Och vilka var det som lade ner den jävla konsthallen i kulturhuset i Boden? Var det så sannat om det? Ja, nej, jag kan ju säga att jag har ett historieintresse, absolut. Jag tycker det har jag. Ja. Politiskt intresse är inte så mycket. Nej. Jag har väl mina åsikter, men jag känner att det är väl ingenting som vi behöver diskutera. Ja. Håller det privat liksom. Ja, precis. Nej, men alltså, smart kanske man skulle tänka på. men helt ärligt så är jag inte så jätteinsatt politiskt. Alltså, jag vet ju vad vissa av dem står för, och jag vet ju att vissa av dem ska man absolut inte rösta på. Ja. Sossarna. Det var så ärligt. Nej, men så kan man ju inte säga, för rätt som det är så här liksom med våran bokare, kanske han är sosse. Ja, så alltså, du är smart vid. Ja, nej, men det är verkligen att hålla det diplomatiskt. Men en annan fråga, jag tänkte kolla, under de här 7 åren som du var med Sabaton, vad har varit ditt bästa minne under alla turnéer och alla inspelningar, och vad har varit ditt sämsta liksom, om du kan försöka? Jag förstår att du har många liksom. Men... Ja, jag har väl fler bra minnen än dåliga minnen. Själv? Ja, jo, faktiskt. Nej, men bästa minne, jag vet inte. Alltså, mitt bästa, en av mina bästa minnen är ju såklart när jag träffade min sambo via Sabaton, för hon jobbade med Sabaton. Mm. Okej. Okay. Som vadå? Groupie. Precis. Är det mycket sånt? Ja, hela tiden. Nu har ni sett för mycket filmer så här, The Dirt. Ja, men alltså, jag har ju bilden av, är man rockstjärna, då är det så här, det är 14 tjejer som sitter i turnébussen, och så är det bara fullt med hembränt och sprit och knark och allt möjligt. Det är min bild. Då ska jag inte spoila någonting. Jag säger, det är Excel-ark som man sitter och skriver in budgetar. Då kan jag säga så här, alltså, absolut, det är brudar överallt och det är droger. Och, nej, det är, alltså, jag är ledsen att göra det besvikna, men det är ju 80-talet, det är över. Jag kan säga att när jag har gjort ett gig och jag går av scenen och får komma in till turnébussen och ta med liksom en Cola Zero eller, och bara sätta mig och titta på, jag vet inte, spela Nintendo Switch och sen gå och lägga mig tid, alltså, det är helt magiskt. Är det alltså. Så? Ja. Det har aldrig varit en period där det bara så här, nu är vi rockstjärnor. Gick in i väggen, du är fattig själv. Mm. Ja, nej, men det är klart att vissa kvällar så har man ju feeling, och då tar man ju några bärs och liksom parta. Det är klart att vi är inga tråkmånsar, det är klart att jag har varit partybussen och sånt där. Mm. Självklart, men det är inte så att vi, det är inte 80-talet, alltså droger, absolut inte. Det, alkohol finns om man vill. Ja, precis, det är inte så att vi dricker bärs varje kväll eller att det är liksom något sånt. Alltså det är ju någonting, det måste ju vara jobbigt att spela om man är full hela tiden liksom. Alltså det är så här, det är rätt svårt att göra sitt jobb till slut. Alltså jag skulle säga att det jobbigaste är väl att spela och vara bakfull. Mm. Att vara full, det är ju bara gött. Det är bara gött, ja. Ja, men då har man ju feeling. Det är så här några gigs, om vi gör de sista giggen,
eller om man är i hemstaden eller något sånt där, då känner man liksom, men nu känns det bra. Nu det kan kännas lite extra bättre. Vi tar en GT, en gin och tonic innan vi går på scenen. Typ sist, ganska kul, sista gigget på när vi gjorde Sverige-turnén. Vi gjorde ju en Sverige-turné 2022 och en 2023. Sista gigget 2022, eller om det var 2023, jag kommer inte ihåg. Då var det liksom, nu tar vi oss varsin GT. Och så hade de då skojat lite så här. Man skojar med varandra. Och så gjorde de då en GT till mig. Så mycket gin och så mycket tonic. Och man smakade, vad är det här? Och en GT, drick. Nej, men det är ju så mycket sprit. Men drick! Okej. Okay. Nej, inte riktigt. Men det var liksom, ja, fan, whatever, fuck it. Nu kör vi. Så jag svepte den där. Och jag gick ju liksom, kände under gigget bara... Oj. Så mycket feeling. Så jag kommer ihåg under någon låt så gick jag fram och så här gick fram till registern bara, är fan full. Man bara, ja, vi spelar lite just nu. Så lite fokus kanske. Mitt i ditt solo liksom. Ja, precis. Det gick ju bra. Det släppte ju efter ett tag. Man svettade sig ganska mycket så att det försvann ju liksom. Är det mer regel än undantag att man söp till det lite grann innan man spelar liksom, för att få igång feelingen? Ja, det är väl mer en undantag. Ja, absolut. Det gör man inte ofta. Eller nej, det gör man inte ofta. Det är bara som sagt sista gigget eller sådär. Eller som när USA-turnén vart inställd med Judas Priest efter halva turnén 2021, så vart den inställd för att Richie Faulkner, gitarristen, han fick problem med hjärtat, så han var tvungen att ställa in det. Så var vi där liksom, vi har 3 veckor kvar, vad ska vi göra? Vi är i Denver. Vi gör ett sista gig här på gigdagen med Judas Priest, fast istället så gör vi det i en annan arena, lite mindre. Och så kör vi på. Vi kör alla låtar vi kan. Vi tar request. Jag tror vi höll på i 2 timmar och 45 minuter. Oh, och bara körde alla låtar. Och så skrek någon, "Lion, Lion from the North!" Bara, we just play that one. Lion from the North! Okej, okay, oh, here it comes again. Lion from the North! Så körde den liksom 2 gånger på raken. Typ. Han var full. Ja. Ja, men då var det liksom, då hade vi vår trumtekniker, då blandade han drinkade bak, och då är det så här, efter 2 timmar så är det lite whatever, alla bara har kul. Nu kör vi, blir det jag och Jocke, vi turade som, så jag sjöng en låt och han spelade gitarr. Tills det blev sol och då tog jag över igen och såna här saker. Så att vi hade då kände man att då kan man vara full. Nej. Alltså då gör det ingenting. Nej, det men annars så, det är ju liksom, folk har ändå betalat dyra pengar för att gå och se de här konserterna. Då ska man liksom ta det på allvar. Hur är det liksom under så här road-livet när man åker runt en massa? Har du några liksom tips för att man, alltså, om man leva så hälsosamt det går, eller så här, för att man inte ska paja liksom? Eller vad måste man undvika för att det ska funka? Ja, jag kan säga att min första turné, jag hade ju ingen koll på det här alls. Under 2016 så vi åkte till USA. Det var en helt ny värld av mat som öppnades för mig. Så jag bara åt allt jag kunde. Köpte allt godis jag tyckte om. Och så kom jag hem och min familj bara, wow, du har verkligen gått upp i vikt du. Nu är det liksom, nu är det vårdsvinet från Norden. Han var ju skitstor. Nej, men så att, och efter den turnén då kände jag liksom att okej, nu måste jag börja tänka på det. Så att det är liksom, så jag gör alltid så på varje turné, så går jag liksom all in och försöker äta nyttigt. Jag dricker inte så mycket öl eller sådär. Det är bara valda få tillfällen. Försöka alltså leva så nyttigt som det går. Men när man bara åker runt, för jag tänker så här, alltså käk, alltså det finns ju inte alltid bra mat runt omkring. Det är bara en hamburgerrestaurang som är öppen. Precis. Man är glad med någon konsert. Vad fan, man måste ju planera en jävla massa runt det. Ja, fördelen med att ha en turnébuss är att den har ju oftast kylskåp. Den här frågan fick vi inte in från någon tittare, utan det är just den här som just vad du äter. Det är tips in för din tour, eller har du på el? Jag ska åka runt Skövde 3 varv. Liksom. Ja, nej, men alltså, planera absolut. Så har man en turnébuss, då gör vi så alltså, från med nu, eller så sen ett par år tillbaka, att man köper in så man har liksom mat. Det finns bröd, vill man göra en macka, det finns fil, det finns ägg, kunna göra gröt, jag kör mycket gröt till exempel.
Så att det, så sådana grejer finns det alltid. Ni är rätt så ordentliga grabbar då. Ja, alltså ska man jobba på den här nivån så måste man vara det. Alltså man, ingen av oss är nykterister, ingen av oss är någon så här som går på någon 7-4-D1 eller något sånt där. Utan, men ändå liksom, gör man 4 gig på raken, då orkar man inte om man inte liksom får nog med sömn, om man inte äter bra. Mm. Alltså det låter så här jättetråkigt och jätteohårdrock. Men tyvärr det är så. Annars, men man måste käka sina jävla D-vitaminer och göra röstuppvärmning och sån skit, annars funkar det lite. Liksom. Ja, men så är det. Alltså, man måste ju liksom röra på sig. Och... Men apropå röst, alltså, jag vill ju typ fråga dig, för, men jag kan börja med att säga så här, för jag frågade en vad heter det då, kantor, en sån som sjunger i kyrka och kör och så här, som är jätteduktig musikalisk, och så bara visade jag liksom dig på YouTube så här, men liksom, det här är väl liksom, och så sa till och med den här snubben är liksom, som är inte rock snubbe liksom, utan liksom motsatsen, att det där var liksom det bland det bästa han hört liksom. Jaså? Ja. Jag inte, men skitsamma, men, och hur unik är din röst, tror du själv? Det är en konstig fråga, men typ så här, jag är så dålig på musik själv liksom, men är det hur liksom, vad är det jag försöker fråga, hur vad säger du själv om din röst liksom? Är det Guds gåva liksom? Kommer det? Alltså, det är ju guld alltså. Det är ju rent, det är bara silke som rinner ut. Det är ju som balsam i halsen så att, nej men alltså gud, jag är väl den mest, ja, men håller du med? Jag är väldigt självkritisk mot mig själv. Det måste man vara. Fan också. Men alltså, det är klart att hade jag inte tyckt att jag gjorde ett bra jobb, hade jag ju inte hållit på. Såklart. Men unik, alltså jag försöker, jag tycker det är kul att bredda, så att jag tycker det är kul att jag kan gå upp och köra liksom, sjunga med känsla, sjunga liksom en Disney-låt, alltså vanlig Disney-låt utan att behöva rocka till den. Jag kan köra en Iron Maiden-låt och gå liksom all in, full throttle, power, super metal, och sen köra som Detroit Rock City, köra lite mer rockigt. Jag tycker det är kul, något jag tycker är väldigt roligt att jag kan göra. Men det, jag är så dålig där, men därför frågar jag nästan för att lära mig. Men är det inte så att du kan gå väldigt högt, som det heter, som inte det är liksom det där lite one a million väl, eller? Ja, det kan jag göra. Det är inte register som är väldigt högt jag liksom. Ja. Och grejen är att det går att träna in att få det och alltså att bredda liksom, så man kan sjunga högt. Det är lättare för andra än för vissa än vad det är för andra, så är det ju. Alltså man känner ju folk som har försökt men som inte tar så högt upp. Men så känner man vissa som bara liksom, jag har sjungit ett år och så bara, shit, du går ju högre än mig. Ja, nej, men jag har bara suttit hemma och sjungit. Men hade du velat sjunga med i Sabaton? Jag var inne på det och var med lite skoj förut, men... Ja, alltså det är klart att det är kul att sjunga, men sen är det också så här att jag har ju sjungit några låtar med Sabaton, typ när Jocke var jättesjuk en gång i Paris. Alltså han kunde knappt prata, stackaren. Då fick ju jag och Chris dela upp gigget, sjunga varannan låt. Och det var kul att få sjunga samtidigt, så de låtarna är inte gjorda för mitt register. Nej. Alltså jag har ju väldigt högt register, men det låga registret, där har jag inte så mycket kraft. Så att när jag sjunger lågt, det som Jocke gör svinbra, det gör inte jag lika bra, för att jag har inte riktigt samma kraft i rösten, och då blir det inte lika bra, då låter det inte lika bra. Det är liksom, det kommer fram mjäkigt och many, many years ago. Medan Jocke, many, many years ago. Du kan ju. Ja, men jag kan ju inte härma honom. Det hade ju varit jättefjantigt om jag ska stå och försöka härma han liksom. Hans style liksom. Ja, precis. Ja, nej, utan man ska göra sin grej, och det är alltid, jag kommer alltid göra min grej. Sen kan det vara kul att härma andra. Typ jag började göra en cover på We Are The World, där man liksom härmar allas röster. Åh, just vad kul. Ja, smart YouTube-idé verkligen. Det var verkligen en viral grej liksom. Ja, men den är jävligt svårt. Så att om den kommer, då ska ni veta att den har tagit tid. Just det, men det är det jag, min familj och alla följare undrar. Vad händer nu? Vad är dina planer liksom? Vad är målen? Målet är att spela in en ny skiva med Majestica, släppa den och åka ut och turnera. Och sen dess att vi gick ut med att jag kommer hoppa av bandet, så har vi fått jättemycket gigförfrågningar. Vi har fått turnéförfrågningar. Så att där kommer jag lägga mycket fokus. Är det något nytt album på G med Majestica? Ja.
Precis. Inspelning och turné och hela grejen. Exakt, så vi har redan börjat spela in en ny skiva. Så vi började med det för 2 helger sedan. Börjar vi lite grann, men vi ska fortsätta med det sen här framöver. Var är du i liksom processen där nu? Alltså, håller ni på liksom finishing touches för skivan eller skriver ni mycket nya låtar? Eller vad? Nej, det vi gör är att spela in trummor. Vi måste börja med trummorna. Som att det är liksom grunden. Så man börjar alltid med trummor och sen så lägger man oftast bas. Men vi gör så att vi lägger trummor och sen lägger vi allt annat, gitarr och bas, och sen till det sista vi gör är sång. Vad tycker du liksom är roligast i skapandeprocessen och vad är tråkigast? Roligast är att skriva musik. Det tråkigaste är att spela in allt på nytt. När man redan har gjort det och det är färdigt liksom. Ja, man precis. Ska perfekta det i studion på den här stället. Ja, men exakt, för då gör jag så att då spelar jag in en demo. Jag spelar in den hemma. Taskigt spelade gitarren, slasksång. Så lyssnar man på den då och då. Och så blir man ju van vid det där. Och sen när jag spelar in det som ska bli den riktiga låten, då låter ju inte det. Då låter ju det nytt i mitt huvud. Då är ju inte det här det som jag har lyssnat på i alla dessa månader. Nej. Eller år, om det är vissa låtar. Om det gamla låtar, så då är det så, vad man än gör, det blir inte lika bra som man hade tänkt sig. Och det var ju det som var det tråkiga med första skivan Above the Sky som vi släppte. För den var ju färdig liksom i 4 år innan den släpptes. Så den har man ju lyssnat på i 4 år. Och så ska man sen då spela in sången på nytt. Och då ingen låt är ju, tycker jag, är lika bra som demolåtarna. Nej, men jag skulle ju säga att vissa demos man lyssnar på är ju bättre också. Alltså jag tycker att de har en annan känsla sådär ibland. Ja, liksom. Precis. Så när det är inte lika tvättat. Vi frågade ju förut vad som var det bästa med det här med turnélivet och vara rockstjärna. Liksom. Vad är det sämsta? Det sämsta? Men vad? Ja, men resa runt på det sättet runt om i världen. Det är väl att man reser runt. Det är det sämsta? Ja, för att man är liksom inte hemma. Man kan inte ha, alltså, vad heter det? Rutiner. Eller? Ja, det är precis. Man tappar rutiner hemma. Man skapar nya rutiner på turnébussen. Och så kommer man hem och så måste man skapa nya rutiner igen. Men just att man är borta. Jag är borta då 1,5 månad. Och då vet jag att vad som än händer där, så jag liksom, är det begravning, ja, då missar jag den. Är det bröllop, ja, jag missar den. Det är inte så att men vi ställer in det här gigget för att ena gitarristen ska åka på bröllop. Sådana där saker är ju väldigt tråkigt. Men är det inte så att man kan man inte, är det spelningar varje dag i 1,5 månad oftast? Nej, det är alltså, det är inte mer än 4. Det är alltså 4 på raken. För har du hört så att någon av er kanske har behövt åka hem till Sverige och vara med på ett bröllop och sen komma tillbaka eller flygit ner? Ja, jag gjorde det när jag skulle på en vän till mig, hans begravning i Sverige, så åkte jag hem över en dag och det var inte kul. Dels så var det ju så här uppe hela natten för att man skulle resa, flyga, komma fram då till norra Sverige på morgonen, inte sova någonting, gå på begravning, sjunga, sen fika. Sjunga på begravningen? Ja, okej. Ja. Och så sen fika då med hans familj och se liksom hans föräldrar och hans syskon och vänner liksom helt förkrossade för att de har liksom begravt han, och jag sitter där liksom och inte sover någonting. Nej, du knappt vet vad du är liksom. Ja, nej, det var sjukt tungt. Och så sen åkte jag hem till syrran, sov där och så sen tidigt som fan nästa morgon flyga och komma liksom fram precis till gigget. Inte optimalt. Nej, det var inte optimalt, men jag kände att det var väldigt viktigt. Men hur funkar det med familjen, du som har tjej och sådär? Hur funkar det att hålla på och resa och flänga? Och så här, funkar familjelivet? Det är också en fråga. Ja, det funkar. Det gör det absolut. Men hur ofta är du otrogen med gruppis? Liksom? Hur ofta? 4 gånger i månaden. Eller något? Jag kan säga så här att otrogen, det är ju aldrig. Har jag aldrig varit. Nej. Och det skulle jag heller inte ha tid med. Nej, man ser det. Jag får mycket scams och fake-konton och jag får alla möjliga folk som skriver till mig. Och då var det en som hade skrivit till mig, alltså lämnat massa konstiga röstmeddelanden och ja, det var väldigt märkligt. Var det jag om podden eller? Var det jag om att du skulle med heller? Det är Victor som gör fake-konton. Just det. Och du skrev till min syrra också.
Helt gränslöst alltid liksom. Nej, men det var en kvinna som skrev då till min stora syster att du måste prata med din bror. Han har varit otrogen i flera månader. Och stackars Tommy sambo, du måste prata med din bror. Det är könssjukdomar hit och dit. och stora syran bara skrev tillbaka så här: har du varit otrogen? När fan har du hunnit med det? Ja, så det undrar jag med. Nej, men sen den här personen, hon skrev ju till alltså till min sambo och även till hennes familj. Så det är ju något knas där. Alltså det är verkligen inte, jag tror inte hissen går ända upp om man ska vara helt ärlig. Tyvärr, det måste jag säga. Men det är en intressant grej du nämner där, för att när man blir känd och berömd liksom, alltså, många är ju glada för en skola så där, men det kommer ju också någon som vill en illa liksom, och de som så här vill plocka ner en. Alltså, har det funnits gamla vänner som liksom har, ja, men du har kunnat se svartsjukan i ögonen och så här, alltså, har det förändrat mycket relationer runt omkring dig? Nej, alltså inte så. Inte liksom så här svartsjuka eller något sånt. Det ska jag inte vilja påstå att jag har sett. Däremot har man ju fått, i vissa fall så har det varit med gamla grannar som man bodde med bredvid ett halvår, som är liksom, tjena Tommy, läget. Det jag tänkte, den där ölen, vi tog aldrig någon öl där när vi bodde grannar för 12 år sedan. Ska vi ta den nu? Kanske är turnébuss någonstans nere i Polen. Ja, okay, ja, men några få sådana har det varit. Och jag menar, jag tycker det är trevligt att folk hör av sig. Men det är liksom, det är nu först man är intressant. Det är liksom, hade den här personen skrivit samma sak fast innan jag gick med i Sabaton, ja, men då hade det kanske varit mer lockande. Ja. Så är det. Nej, men så att det, man får man får mycket meddelanden. Så är det. Har Sabaton någon ny skiva på gång, vet du? Ja, det vet jag. Det vet jag. Det, ja, vet jag. Det gör ju min dag dubbel bemärkelse nu liksom. Alltså jag vet om Sabaton har någon skiva på gång. Han vet om det. Jag vet om vi har det. Jag sa inte att jag vet att vi har det. Jag vet om. Men ifall vi har det vet jag. Men du kommer köra sommar nu med Sabaton, jag förstod liksom. Nej, utan jag gör USA-turnén. Sen får vi se om det blir något mer. USA-turnén. Den är nu i april. Nu i april, okej. Men kommer det bli någonting i Sverige som du med nu i närtid? Nej, det tror jag inte. Nej, det är inte det. Nej. Men vi får ju se när det blir då, liksom. Det kan hända att jag gör några fler gigs också. Kommer du göra någon solo-grej med covers? Det hade jag också velat gå på liksom. Ja, men det kommer jag göra, absolut. Man är ju YouTube-kanal-fan liksom. Det låter ju, då måste jag fan ha koll när det blir av. Då vill ju morsan alla komma. Fy fan, det blir det. Det kommer jag göra, absolut. Jag hade ju det i december. Gjorde en livestream. Ja, du sa det. Men det kommer jag göra fler gånger. Kul. Ja, självklart, absolut. Får vi se om det blir ett band eller om vi gör singback som jag gjorde sist. Att jag spelar, liksom, spelar och sjunger till bakgrundsmusik. Det är lite att kunna göra det lite i liten skala också. Eller att det inte behöver bli stor produktion liksom. Ja, men exakt, faktiskt. Och så låter det liksom, musiken i alla fall låter ju precis som låtarna är på YouTube. Sen så sången och gitarren får ju bli liksom som det blir live. Men ändå liksom att man kör det som man har gjort. Så det var ju det jag gjorde när vi gjorde det här innan jul. Att jag körde ju några jullåtar. Och det var ju väldigt uppskattat. Svinget. Det var ju några som skrev också, vet jag, i kommentarerna här till Tommy. Till Tommy. Fråga om, ja, men ni är ju, uppenbarligen så har ni ju något form av krigs, eller intresse för historia, och ni har ju skrivit mycket låtar om krig och sjunger om krig och sådär. Det är ju rätt så på tapeten idag liksom, med, det är mycket krig i världen och nu börjar det kanske eventuellt i Sverige och sådär liksom. Är det någonting som du har tänkt på? Det är det albumet handlar om. Rysslandkriget i Gröna liksom. Där har vi det. Ja, men att det kommer bli krig i Sverige och sådär. Har ni snackat om det i bandet eller sådär? Alltså, vi har ju snackat om att situationen i Sverige är ju bedrövlig. Såklart. Situationen i Sverige? Ja, absolut. Men alltså, jag vet, det här har vi fått många gånger och folk har frågat oss. Folk har frågat seriöst, kommer nästa skiva handla om Ukraina? Ja, det är så folk riktigt. Ja, men har vi fått flera gånger. Jag tycker det är så respektlöst. Jag menar inte att du frågar det. Nej. Utan jag menar bara att jag såg det som ett skämt liksom, för att det är ja, men precis. Ja, men det är så här folk som skämtar liksom, ja, det är krig i Ukraina liksom, Sabaton is taking notes. Liksom, sånt där kan man ju skoja om. Men det är liksom folk som på allvar frågar liksom,
Kommer nästa skiva fråga handla om Ukraina nu då, liksom? Ja, det är inte riktigt så vi jobbar. Jag tycker det är respektlöst att man ens tänker så. Typ, ja, men när vi hade en, när vi släppte ju vår skiva mitt under kriget, alltså när det hade påbörjat. Och det var ju en hemskt att släppa en skiva som handlar om krig när det är ett riktigt krig som är så nära också. Det är liksom, Ukraina är ju bara ett stenkast från Sverige liksom. Och så släpper vi skiva där, och kommer ihåg då att liksom, folk nu kom fram då på signing session och frågade, men varför släpper ni skiva just nu? Är det inte lite dålig timing i och med att det är krig? Nej, du vet, det är väl snarare med dålig timing och börja kriga. Det är väl aldrig bra timing för krig. Nej, men att kriga är väl aldrig bra liksom. Så att det är inte så att vi liksom, nu ska vi släppa skiva. Pågår det något krig någonstans? Ja, exakt. Nej, det gör det inte. Nej, då är det lugnt. Nej, precis. Så att så är det. Och sen är det så att vi sjunger inte om krig för att vi vill glorifiera krig, utan det är en del av historia. Alltså världen ser ut som den gör idag. På grund av allt förflutet som har hänt. Och krig, även fast det inte är bra och det är hemskt och tragiskt, så är det en del av vårt förflutna. Och vi kan inte liksom bara blunda för det. Och nu är det ju en del, inte bara av vårt förflutna, utan även vår nutid, alltså. Ja, precis. Exakt. Jag tänkte, för du nämnde Peter förut som introducerade dig till power metal. Ja. Vad var det som hände där som gjorde att du... Men nu pratar du om något jätteintressant här ju. Ja, vi kan fortsätta på det strax. Okay. Jag vill bara, när jag glömde det. Ja. Nu kommer jag med... vad han gjorde? Ja, hur blev du liksom, hur trillade du in på det? Nej, men alltså, han vet jag alltid sedan jag var liten. Jag har gillat Iron Maiden. Jag tyckte att vad är det där liksom, Iron Maiden typ. Och så sen så var jag hemma hos han en gång, och så hör jag någonting och bara, vad är det här för något? Det är liksom bara dåna liksom. Ja, men det är dubbeltramp. Shit, aldrig hört det där förut. Vad coolt. Ja, alltså, det är Stratovarius. Jag fixade en skiva åt dig. Sen åkte jag hem när jag bodde hos min farsa i Vindeln. Så skickade han ner dem i posten, två Stratovarius-skivor. Och så slog jag på dem och så hörde jag liksom, wow, det här var häftigt. Och jag lyssnade på de där två skivorna, Episode och Destiny, från 95 och 98. Jag lyssnade på dem där om och om igen, och jag tyckte det här var det häftigaste jag hört. Och jag liksom, pappa kom, lyssna på det här! Det är värsta solen och värsta trummorna och grejer. Lyssna vad han sjunger, låt som en tjej fast han är kille. Jag vill säga, jag var helt exalterad. 14 år och okysst och bara liksom upptäcker, ja. Ja, det var så jag gick in på och kom in på power metal och have not been turning back. No turning back, som de sjunger om i Stratovarius till och med. Ja. Jag tänker liksom den breda ingången till power metal som folk har. Jag vet inte om de har det, men jag tänker att många liksom spelade Guitar Hero och spelade det så här Through Fire and Flames typ, av Dragon Force första gången. Det känns som att det måste ändå ha gjort en del för power metal, eller som genre liksom, att fanda att den blir så stor, eller tror du inte det? Att det är för populärt? Jag tror absolut att den kan ha hjälpt, alltså speciellt för Dragon Force. Sen är ju de är lite mer extrema när det kommer till power metal jämfört med andra band. Det går väldigt snabbt, det är mycket gitarrsolon. Oftast i power metal är det ju inte så. Det är mer liksom fokus på melodier, och de går liksom inte oftast i 190 bpm som Dragon Force gör. De är ju ett undantag. Det finns ju power metal band som låter som dem, men majoriteten power metal band låter inte riktigt som Dragon Force. De är extrema liksom. Ja, men det är den typen av musik som du vill fortsätta göra också, eller som är liksom, ja, inom genren power metal, för att det är roligast eller? Precis, ja. den är rolig att spela. Och jag vet att den går ju inte hem lika bra som, ja, men Takida rock och nej, sånt inte, där. Det är så brett liksom. Ja, precis. Eller typ Smash Into Pieces. Det spelas ju både på Bandit och Rix FM liksom. Där kan du höra den typen av musik, Takida och Smash Into Pieces. Alltså det är inget negativt så, det är inte så jag menar, utan just att den når ut till en bredare massa. Power metal gör ju inte det. Men det är inte det jag är ute efter heller. Jag är inte ute efter att nå ut till den breda massan. Jag är ute efter att göra det jag tycker om och kunna leva på det. Ha kul liksom. Jag har hört när jag satt på Takida någon gång att det här är inte riktig rock. Vad menar de med det? Ja, jag alltså, vet det inte. Det är inte ordentlig rock. Det här är någon, nej, jag vet inte. Ja, men alltså, det är så kul. Folk säger att Takida, de Takida suger, det är så dåligt.
Varför egentligen? Jag har ingen aning. Jag fattar inte heller varför folk säger det. Alltså, för det är ju hårdrock. Det är ju hårdrock, det är snäll hårdrock. Det är lite långsammare. Hans sångstil är ju lite mer som Nickelback där. Men du följer ju massa poddar liksom. Som hatar på sånt där. Du kanske kan förklara. Nej, alltså det är väl någonting, det är väl den här elitismen med folk som bara gillar en viss typ av metal, att det är så här, om man inte offrat ett lamm innan så är det inte rock liksom, att det är, man gillar inte det här som är lite snällare. Ja, men precis, liksom. Ja. Lyssna på hur många kyrkor har det här bandet bränt ner liksom. Bara två. Nej, det här var för mesigt liksom. Fan, man kan inte se Takida bränna en kyrka alltså. Fast rätt som det är så gör de det. Ja, rätt som det är så är de där ute i norska skogarna och bränner. Har familjen stöttat dig genom från början till slut, eller har det varit absolut. Ja, men det är så. Ja, det har de. När man de går en sån unik väg liksom ändå. Ja, det är klart att att någon kommer och säger: "Mamma, jag vill bli rockmusiker och leva på att spela rockmusik." Det är klart att nej, hörru du, klipp och skaffa dig ett jobb. Det är klart att den har kommit, men sen insåg min familj ganska snabbt att det är det här jag brinner för, det är det här jag vill göra. Och då har de ju liksom stöttat det 110%. Sen är det klart att jag har kommit lite så här: ja, men du kanske ska prova att göra något annat än hårdrock. Prova typ med musikal eller sånt där. Gangsterrap, där har du det liksom. Kan du rimma? Du behöver inte kunna sjunga. Du behöver inte rimma ens en gång. Du behöver inte ha taktkänsla. Man behöver inte ens höra vad du pratar. Du kan ändå liksom få upp 2 miljoner lyssnare i månaden på Spotify. Nu låter jag väldigt negativ, men jag är inte bit. Jag tänker att det är mycket jantelag och så uppe liksom i Boden, att det är många som vill ha mer sånt där. Men var det så liksom? Ja, men jag i början levde jag det så. Jag vann en karaoke-tävling jag var med i. En karaoke-tävling. Jävlar, det var du 8 asiater liksom och sånt där. Nej, men det var en karaoke-tävling i Boden där då liksom man fick åka och vinna eller åka till final i Umeå, och så vann jag den där och fick presentkort hos Wing på 10 000 kronor. Så tog jag med min kompis Kalle till Turkiet. Nej, men i alla fall när jag vann den tävlingen då, det stod ju i tidningen och allting, och det var liksom, jag kommer ihåg på, det här var ju på Facebook. Jag hade precis skaffat Facebook. Hur gammal var du här? Jag var 21 var jag. Och det var liksom bara, ja men det är fusk att han ska vara med. Han har ju sjungit länge och liksom det är så tråkigt att han ska vinna. Så det var så mycket sånt där. Men hallå, jag känner ju dig. Vad fan skriver du så där för? Morsan, varför skriver du det? Morsan! Lägg ner telefonen. Ja, precis. Det är ju din bild. Det är ju knuffan katten som är där. Ja, nej men så att det, jag kommer ihåg just det. Att vid det tillfället där märkte jag att det var mycket jantelag, att det var ingen så här, liksom var kul att han vann Go Tommy, utan det var liksom fan vad tråkigt och han är inte bra på att sjunga och bla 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 bla. Det var mycket sånt. Det var första gången jag verkligen upptäckte jantelagen och vad det innebär liksom. Men du har ändå valt att bosätta dig i Sverige, och du har aldrig övervägt, du som har varit runt i världen över, och tänker att fan, något annat land som inte har jantelag? Nej, alltså nej. Alltså, jantelagen, den tror jag man inte blir av med. Jag tror att den är väl mest tydlig i småstäder. Det tror jag. Alltså där uppe i, alltså, ja, men jag tror att den är större i Boden till exempel än vad den är i Stockholm. Det tror jag. Men jag tror att den kommer nog alltid finnas. Men alltså, sen jag har rest mycket, och det enda land jag känner att här ska jag kunna tänka mig att bo, det är Japan. Det är så här. Vad är det du gillar med Japan bäst? Ja, men det är maten. Sushi. Ja, deras nudlar. Oh my god. Ja. Det är så gött. Jag var ju i London i veckan, i helgen, kom hem igår kväll. Oj, ursäkta. Det är den där gluten. Hur var det att ha Tommy på gäst? Han bara satt och rapade. Men det var tur att han grannade med det i slutet i alla fall. Alltså, det hade kunnat gått åt henne. Ja, det är mycket tacksamma. Skitsnack, i alla fall. Och när vi var i London och såg Back to the Future, the musical, helt fantastiskt. I alla fall då, så finns det en kedja från Japan som heter Ipudo. Och den, alltså det är nudlar, det finns tre olika smaker.
Och så väljer man då någon av dem och olika, ja, typ av nudlar. Och vi åt det på fredagen och sen åt vi det igen på söndagen innan vi åkte hem igår. Bara för att det är så jävla gott. Det är så sjukt gott att man bara sitter där och pirrar i kroppen när man vet att man har beställt det och så kommer det. Bara... Var det du och damen eller var det Sabaton-gänget? Nej, det var jag och damen. Ah, mm. Jag och min sambo. En surprise-resa som jag fick i julklapp faktiskt av henne. Oh, så här liksom att det här datumet då åker vi till London. Vad som händer där får du se. Mm. Och då var också surprisen att två vänner från Österrike kom dit. Och tillsammans då så skulle vi fyra gå och se Back to the Future the Musical. Okej. Okay. Så vi går dit och det var faktiskt väldigt väldigt fint. Hon jävlar att hon lyckades hålla det hemligt alltså. Fram månader. Kom vi dit och så jag bokade bord här för ikväll på någon pub. Ja, hur många? Fyra va. Fyra. Vadå, vilka andra två som kommer? Ja, det får du se. Då satt jag där en halvtimme och Amanda hon sa att hon aldrig sett mig så nervös förut. Nej. Men jag sitter där, vilka är det? Vilka känner som bor i London? Vilka kommer? Liksom, vad fan? Mm. Och så kommer då två vänner från Österrike. Då, och så bara, men shit, ja, det var supernice. Men det låter som att alltså, du är fortfarande ett ganska stort fan av musik också, att gå och uppleva och inte bara spela själv. Liksom. Har det förändrats av att vara professionell musiker själv eller uppskattar du musik på samma sätt? Ja, jag tror att jag uppskattade musik mer förr. Tyvärr. Nu har man blivit så jobbskadad. Jag menar, när vi var så i musikalen till exempel, sitter man där och så tänker man bara, gör så här ackordsanalyser i huvudet och liksom så här, oj vilka körer och kolla på dem där och liksom, ja, där drar de in originalmusiken med nya låtarna. Vi håller på så här hela tiden. Där är du arbetsskadad liksom verkligen. Ja, för, exakt, eller när man hör en ny låt från en band som man gillar så känner man bara liksom, det här var bra, skulle jag någonting sånt här vill jag skapa. Mm. Liksom den här ackordsföljden, den var ny för mig, den ska jag komma ihåg till nästa gång. Såna där saker. Så det är väl lite tråkigt att man har blivit så pass arbetsskadad. Man tänker så hela tiden. Är det lite skönt att konsumera andra konstformer då, där du kanske inte kan något, så att du inte kan gå in i arbetsgrejen, om du tittar på kanske teater eller sådär och inte ser liksom hur allt fungerar typ. Ja, absolut. Kan inte Gustav ställa en fråga? Jag säger det gärna liksom. Du ska få ställa en fråga. Jag säger ja till det liksom. Du gillar inte ens samtal. Du älskar gör som du alltid gör, tar över allt. Kör på, ha kul. Nej, men jag skojar lite också, men jag glömmer ju också vad det är. Du säger såhär, vi tar det sen, men då är det borta liksom. Man är ju på, okej, fuck it. Jag vet inte, vi får jobba på det sen. Men du skulle svara på hans fråga, tror jag. Ställ din fråga. Jag sa den, ja. Tack. Ställ din fråga, vi är här för dig nu liksom. Vi kan ha terapisession sen, men ställ din fråga. Men en sak jag tänkt på, har du, alltså, vad är den bästa musik som någonsin har gjorts liksom? Från en musiker såhär, finns det en låt som är bäst liksom? Alltså jag kan ingenting om musik, det är därför det blir så här dumma frågor, men man blir liksom, vill lära sig något. Finns det ett mästerverk som är som ungefär som en Maradona i fotboll eller? Alltså om vi säger så här, när det kommer till filmmusik, då är det ju få som slår typ John Williams till exempel. Alltså han har gjort odödliga låtar. Om man nynnar en av hans låtar så kan ju man höra liksom, det är den filmen och så vidare. Nu är det kopplat till en film då förvisso. Men till exempel, jag tycker ju att vad heter den? Out in the Fields med Gary Moore. Det tycker jag är typ världens bästa låt. Och det är för att jag har en personlig koppling till den på ett sätt som gör att den är väldigt speciell för mig. Vad är en personlig koppling? Att det var den låten som fick mig att inse att jag vill bli gitarrist. Jag vill jobba, jag vill bli musiker. Och det var, då var jag 9 år gammal. Och jag har liksom aldrig känt att jag vill byta riktning någon gång. Aldrig varit inne på någonting annat? Nej, jag har provat sport. Det är ingenting. Jag har provat orientering. Ingenting. Hockey, fotboll. Jag provade att bli konstnär där ett tag. Lärde mig rita. Mm. Så rita kan jag och sånt, men jag har inte liksom tagit tag i det. Det är ändå rätt så kreativt att jobba ihop. Men det är inget så här jag ska bli byggtekniker. Nej. Det är kul att du har blivit orienterare istället. Ja. Du har det är så långt. Nej, men alltså det är inget sånt. Alltså, man har ju haft jobb som inte har varit musik. Jag jobbar i en musikaffär till exempel. Ja. Du har haft en jävligt tydlig bana egentligen. Det har varit musik rakt igenom och radio och hela den biten. Men du pratade väldigt mycket förut om hur otroligt dåligt du har mått tidigare. Hur mår du idag?
Nu mår jag bra, tack. Jag mår väldigt bra faktiskt. Jag känner att jag är väldigt nöjd med livet som det är. Det har varit rätt länge. Ja, men just att vi har liksom, jag har en jättefin sambo som jag bor med. Vi har det bra tillsammans. Vi har en bra lägenhet. Jag har ett bra jobb. Tacksamhet. Ja, vi har pratat mycket om tacksamhet i den här podden. Ja, tacksamhet är viktigt att visa. Och jag är tacksam att jag får vara här. Och framförallt för att jag fick kaffe. Det är andra kompens med oss här och knä i livet. Jag mår jättebra. Alltså, det viktigaste handlar ju om att man gör det som gör en glad. Och är man inte lycklig på grund av någonting så får man göra någonting åt det. Till exempel om man inte är lycklig med sitt jobb. Det kanske inte går bara att säga upp sig och ta vilket jobb som helst. Det går ju inte. Utan då får man ju försöka göra någonting som kompenserar. Ja, men om du kommer hem, du har ett jobb du inte trivs med. När du kommer hem därifrån, då gör du någonting som gör dig glad. Mm. Som du kan se fram emot. Som till exempel när jag jobbade i Örebro. Och jag var deprimerad och olycklig och mådde piss. Bara liksom, just det. Jag laddade ju hem den där filmen igår som jag ska se sen ikväll. Yes! Det lilla, fan vad nice. Så gå förbi affären, köpa ett gäng schnitzlar och lite pommes. Och, ja, och lite pulverbea på det. Alltså sådana där saker gör att man så här, små korn av lycka. Men känner du till det japanska ordet ikigaki? Jag känner ju till det svenska ordet IKEA. Det är sannolika också vara för att jag... Kör för fem spänn. Fan. Köttbullar där. För att jag uttalar det fel, men det var en bok jag läste om att leva länge. Och det är den största gemensamma nämnaren då, att man har det som de kallar, tror jag, IKEA-ki. Och det är då närmast översättning typ någonting som får dig hamna i flow, i trans, i alltså för dig då musik. Liksom kanske för mig att skriva skämt när man kommer in i någonting, att man har liksom, du vet, det kan gå 8 timmar när man bara försvunnit, och då är det ju också att då lever man då länge. Det är det gemensamma du alla sa, för då de kan inte dö, för vem ska ta hand om trädgården eller vad de nu brinner för, eller liksom, vem ska måla de här tavlorna som jag, för att man liksom har något att leva för, bokstavtalet. Så det är ju en pliktkänsla på något sätt, att man har liksom att ta ansvar för grejer. Men alla har inte det, och framförallt inte som jobb. Så det är... Så från att må så otroligt dåligt till att må ändå bra, var det mycket jobbet då som... Att din arbetssituation skiftades och att du träffade din sambo och sådär, var det det som gjorde, eller var någonting annat, var något tankesätt? Vi har ju rätt så många människor i Sverige som mår dåligt. Ja, alltså nu låter det som att mitt tips är hitta en bra sambo, byt jobb. Det är ju verkligen inte så, utan men alltså man ska vara omgiven av människor som får en att må bra. Det behöver inte vara en pojkvän eller flickvän. Det kan vara grannar, det kan vara polare, familj. Till exempel min familj har varit väldigt stöttande. Jag och mina systrar till exempel, vi är ju väldigt tajta. Så jag har ju deras namn här tatuerade. Sigrid och Stig Andreas. Så Stig Andreas. Det är mina systrars namn. Stig Andreas. Stig är så vacker. Ja, sitt långa hår. Ja, men om jag ser bra människor, för det var inte så bra människor när elaka managern där tidigare. Ja, elak utnyttjande ska man kunna säga. Ja, men precis, alltså man omgivs, alltså man ska känna sig, om man känner sig älskad, omtyckt. Det behöver inte vara liksom att man går på krogen och känner att alla här inne älskar mig. Det räcker liksom, det är ett ganska, vad kan man säga, ett bra ordspråk är, du kanske inte är någon för världen, men för någon är du hela världen. Det är fint. Det är fint. Det är ju också en av de här gemensamma nämnarna, om det är sex grejer. De har gjort en bok på Netflix nu, om man vill se också. Då var det också en grej, det är ju den omgiven av personer. Alltså ensamhet ömar ju också av dem. För den handlar ju om att leva länge. Men man märker ju ringer ihop dem, lycka och leva länge. Terapi och psykologer och sånt, är det någonting som har hjälpt? Ja, jag gick till en psykolog faktiskt ett tag. Var det bra? Ja, det hjälpte. Det gjorde det. Men det var för att jag gick in i väggen och jag fick ju panikångestattacker. Alltså vi kunde vara liksom, vi kunde sitta och käka middag och så kände jag bara, nej, nu är det för mycket folk i rummet. Alltså jag kunde liksom inte andas, jag fick liksom gå ut, och då var vi liksom 4 pers i rummet.
Ja, så här många, så här många, och jag känner att jag känner mig inte crowded liksom. Ja, men det känns som att jag satt där inne i hörnet och alla så här tittar på mig och bara skrek åt mig. Så kändes det, fast vi bara satt och käkade, och det var ju så här utbrändhet, och den grejen tog faktiskt väldigt lång tid att bli av med. Den kom ju tillbaka förra sommaren. Jaha. Alltså nu senast. Ja, då fick jag en panikångestattack, och jag kunde inte ens ta upp telefonen och skriva jag sitter här ute, mår piss, utan alltså det gick inte, jag kunde inte ens skriva liksom. Var det för att du var väldigt överarbetad då också eller? Ja, då var jag jättestressad. Alltså för att då var vi och spelade i Boden, och så var det så mycket som hände. Det var familj, det var gamla vänner, det var liksom jobb, det var liksom vart man än gick så var det liksom man stötte på någon man kände, och så var det familj som kom, och familj som inte bodde där som kom, och det var släktingar. Alltså det var så mycket folk och så mycket saker som hände, så till slut så var det bara nu går det inte mer. För det är inte känt, alltså nu har det blivit så pass känt som det är nu, har det blivit ett problem när du är ute på gatan liksom? Alltså att det blir jobbigt, att du får komma fram så pass ofta och det? Nej, inte här. Mm. Här är det inte ett jobbigt, däremot hemma uppe i Boden så jag och min stora syster, vi brukar så här leka en lek varje gång vi går på affären, för hon, det är oftast hon jag stannar hos när jag är uppe i Boden. Och hon, så brukar vi gå på ICA där, och då brukar vi så här, alltid när vi går dit så bara säger hon, jag säger tre personer. Ja, fast jag, det är sent. Jag säger två. Ja. Liksom. Och så stötte jag på någon jag känner där. Och Anders, det var en. Tjena. Och så sen, ja men där kommer Anton. Hallå, det var två. Blir det en tredje? Du vet sådär, man stöter alltid på folk. Grejen med småstäder är också att de upplever när jag är hemma i Ström. Vi är också från småbygder. Liksom. Mm. Folk vill alltid prata också. Ja. Det är en annan sak. Här i Stockholm kan man liksom tjäna, och så kan man liksom, man är stressad för man är vidare, man har hörlurar. Det tar mig fan det kan inte göra på. I Strömstad när jag liksom går in på ICA. Nej. Jag får bara handla en choklad och åka hem till morsan och fortsätta snacka liksom. Men det är så här, ja men tjena fan. Och det stämmer, och de börjar, det är som den sketchen med Simon Garcia-Chavi, de bara fortsätter gå. Ja. För jag stannar med att träffa dem i Stockholm jag känner. Ja. Och de bara försvinner samtidigt som vi pratar. Men vad är det en dialog här? Nej, men här i Stockholm, jag tycker det är skönt att det är så här, ja tjena, bra, är det bra? Nej, jag vet, hej. Det är klart att det är trevligt att prata ibland, men ibland har man så här kanske fan det är IBS som man är ledsen och vill bara så här ta sin grej och hem, och så måste man ändå upprätthålla något sken liksom, att man, såklart att det man vill inte vara otrevlig liksom. Nej, men det är lite olika, men det är lite olika, men när det är, det känns verkligen som att så här, alla i ens hemstad vill alltid köta för det var så länge sedan och så. Men för dem är det bara att tänka att om du mår skit någon dag kanske, och så är du hemma och så vill inte ha alla de här interaktionerna för att inte vara otrevlig, då blir det kanske att man stannar hemma när man egentligen kanske vill gå ut eller så, att det har absolut. Så har det blivit det flera gånger som jag känner nej, det här går inte. Så har man liksom ställt in planen och bara sitta hemma istället. Något som funkar för mig, det är ju liksom att spela tv-spel. Jag är ingen riktig gamer. Men jag kommer ihåg när jag var deprimerad, eller alltså när jag var utbränd, spelade jag tv-spel eller dataspel. Då var det som att allt annat stängde sig ute. Jag var så fokuserad på det som hände inne i skärmen att jag var liksom, jag var tillfälligt lycklig. Även om jag spelade bilspel eller satt och spelade någon så här Family Guy Into the Multiverse, så hoppade omkring som Peter Griffin där, eller som Brian Griffin, och jag tyckte fan vad kul, man är liksom, man är där nu. Och sen när man ska gå och lägga sig, just det, okej, sista gången jag går tillbaka till min japanska jävla bok kommer jag leva länge. Men det är ju så här jag funkar, man läser någon bok i veckan och då är man den där liksom. Men i alla fall, förlåt, men då var det nämligen som ett exempel, då tog de upp det nämligen att för att hamna i flow då, eller vad de kallar det, så är det kanske en annan bok, fuck it. Då är det så att tv-spel försätter den ju verkligen den här transen av glädje. Men då var det så här, vad är då skillnaden mot det, eller att göra musik liksom? Jo, du producerar ingenting. Nej. Det kommer ingenting av det, det är bara en flykt. Precis, exakt. Och det vet jag ju, det visste jag ju om. Det vet jag ju om hela tiden, att det är bara en flykt. Det är därför... Jag lärde mig det i veckan, ja. Nej, men det är därför jag känner så här, nu har jag liksom... klockan är 9... Jag har ingenting att göra. Ska jag spela tv-spel eller ska jag göra musik? Det är en fredagkväll liksom. Jag sätter mig och gör musik.
Och sen går jag och lägger mig och känner bara, fan, jag ska spela lite Red Dead Redemption, fan. Ja, men jag känner, jag faller i spelare, jag faller i varvade spelare. Men det är för att jag känner att jag vill liksom göra någonting. Men upside är också, gör du musik så genererar ju det pengar och en framtid. Så det finns ju liksom, för jag har gjort en grej, jag har ju investerat miljontals timmar i World of Warcraft liksom. Ja. Och jag har ju varit, och det värsta är att jag inte har spelat så bra. Det är det värsta, för det är bara så och tyvärr så tycker jag att det timmar och kan ändå ingenting. Men det translatar inte till någonting sen. Tänk om jag hade lagt dig på att spela lite här. Då kanske jag hade kunnat något liksom. Alltså, ja. Tänk om liksom. Du ser ut som en gamer i alla fall, det är huvudsaken. Jo, absolut, så kan man ju tänka. Men ge inte upp, fortsätt game. När som helst nu som jag prövs liksom. Men man kan ju också tänka så här att de timmarna hade gett dig absolut att kunskap, men hade de gett dig glädje? Alltså, så, den glädjen som du hade känt av att spela World of Warcraft. Kanske men inte. Det är ju sant på något sätt, för man ska ändå dö och då kan man lika gärna njuta. Då kan man lika gärna heroin med samma argument liksom. Ja, fast heroin skadar ju kroppen betydligt mer än att spela World of Warcraft. Du får ju fler timmar. Och så kostar det så jäkla mycket mer också. Ja. Det är mycket dyrare. Det är så svårt att få tag på folk också. Nej, jag tror väl att alltså, det finns för- och nackdelar med spel, men vissa som sitter hemma och spelar och inte har så mycket annat, de överlever nog några dagar extra av att de kan lämna sig till spelet och spela liksom. Sen tror inte jag att det är en långvarig bra lösning, men det är nog inte helt. Men för det, jag har nästan skämt så att säga det ibland, men jag kan också säga för att det är så här, om man tar så här topp tre upplevelser i livet liksom. Alltså det är så här, vi kör stand-up så här, det här kommer bli så här, ja, men du vet, man har stått på scen, vi har ändå kört någon teater ibland och man har haft ett bra gig liksom. Och det har ju varit en otrolig känsla, och man kanske har haft ett bra ligg någon gång och någon har liksom varit snäll emot en och skäms. Men typ topp tre är typ att spela dataspel. Alltså det är typ det som är så här. Alltså vissa upplevelser i dataspel har varit nästan lika feta som att stå på scen liksom. Har du också en illusion? Jag känner att det är något sätt att det är så här, på vissa sätt är det lika gött att spela GTA som att gå ut på scenen och spela för 80 000. Ja men faktiskt ibland. Ja, men det ska typ, inte finnas någon stolthet i det. Ja, men typ, till exempel Red Dead Redemption 1 hade jag på PlayStation 3. Bästa spel jag någonsin spelat, för att så jävla bra story. Hittar inte det någonstans på att kunna spela på datorn, och så säger puff, du kan streama det på PS4. Och så när jag hittade det, och jag fick gå tillbaka och spela på så här 7-8 år. Mm. Och så sitter jag en hel vecka och bara spelar det där. För att jag var i corona-karantän då, så jag satt och skrev musik och spelade det där. Alltså den lyckan jag kände då, få spela det spelet, det var ju lite blandat också med nostalgi. Men ändå, det var ju ett spel jag satt och spelade som fick mig att bli... Jag mådde bli bra liksom. Men nu är det så att jag måste fan gå på toa igen. Ja, men vi ska det är ju typ i slutet. Ja, vi kanske har uppehållit dig länge nog. Det är därför ska vi tacka så. Ja, du är snäll Tommy, falla gäster har ju alltid bråttom iväg, och det är väl därför jag är så stressad att få ställa de frågor jag har. Men nu har man ju inte gjort det, för det var ju liksom bajsat två gånger till och med. Så då är gett oss tiden. Det gör som Tommy och Gustav skiter i sängar och sånt. Men jag kan bara springa och så kommer jag tillbaks. Ja, alltså vi kan. Men vi kan lika gärna runda av det. Tack så jättemycket Tommy för att du har kommit. Jag ska inte ta din tid med. Tack själv. Största äran hittills av alla gäster. Lyssna på Majestica och lyssna på Sabaton. Och lyssna på Oskyddat samtal. Just det, exakt. Det gör de ju. Ja, såklart de gör. Vad heter din YouTube-kanal? Den heter Tommy Johansson. Det är svårt att komma ihåg det. Väldigt svenskt och tråkigt, men roligt innehåll. Tack så mycket. Tack, tack för att jag fick komma hit. Det är spännande att följa dig. Tack så mycket. Hej.